Hej och hjärtligt välkomna till Östra Lugnets skola och kvällens direktmöte. Mitt namn är Claes Persson och jag är rektor här på skoldelen. Tänkte berätta kort lite om skolan. Det är vårt senaste tillskott i Växjö kommun. Den startade hösten 09 och då med bara 75 barn från förskoleklass upp till årskurs 3. Men redan efter ett halvår när den var helt färdigbyggd så öppnades förskoledelen upp som finns bakom mig här. 6 avdelningar. Och den här skolan kommer växa. När den är fullt utväxt eller uppväxt eller vad vi ska kalla det så kommer den hysa ungefär 350 barn. Skolan, den kom egentligen till efter dess profil. Profilen är en utomhusprofil och det är inte så att vi är ute varje dag, tvärtom. Egentligen är målet att vi ska förena inomhusverksamhet med utomhusverksamhet. Plocka det gottaste utomhus samtidigt med det gottaste inomhus. Vad är det som passar bra att göra utomhus just med det vi gör idag? De funderingarna har pedagogerna inför varje pedagogisk planering de gör. Och jag vill inte skryta för mycket, men jag tycker vi har helt fantastiska lärare här på skolan. Jag är riktigt stolt över dem faktiskt. Och jag kan varmt rekommendera vår skola faktiskt. Tittar ni ut så är det lite speciellt också kanske jämfört med andra skolor. Vi har en ganska genomtänkt liten skolskog som vi kallar det. Den är genomtänkt på så vis att den ska kunna innehålla olika utomhusklassrum beroende på vad det är vi vill göra. Den är långt ifrån färdigbyggd, men vi har börjat fundera på det. Hade ni kommit en halvtimme tidigare hade ni sett all personal springa runt i skogen, för just nu pågår ett samarbete med Linnéuniversitetet. Alla här på skolan läser utomhuspedagogik för att kunna hitta en gemensam nämnare för vad just utomhusprofilen här på Östra Lugnet är. Ja, jag vet inte om jag ska säga mer, utan återigen välkomna, och så lämnar jag över till Bo. Så, tack så mycket Claes. Och då har också Eva Sjöman som ansvarig för förskoledelen här också vid din sida här kväll. Men det är ni som har kommit hit som är de mest intressanta kväll. Det är för er som vi ordnat det här mötet ikväll. Vi har ett stort antal informationsmöten varje år i kommunen i olika kommundelar. Och tanken är att vi ska kunna svara på frågor från er som deltar på de här mötena. Och svarar vi inte på frågorna kväll så finns det ett webbforum. Man kan gå in här på direktmöte den närmsta veckan och ställa vilken fråga som helst och så kommer ni få ett svar. Allt det som sägs här idag kommer att dokumenteras. Vi har öppen kanal som filmar det här mötet, kommer att sändas förr eller senare. Smålandsposten finns på plats och också ett stort antal politiker och tjänstemän från kommunens sida. Tanken är att vi ska ha några korta föredragningar till det blir kaffe. Och sen efter kaffe så har vi en frågestund och en diskussionsstund. Och vi tror att vi ska kunna svara på det allra mesta. Och gör vi inte det ikväll så kommer ni få ett svar så fort som det överhuvudtaget är möjligt. Och det kommer också göras ett protokoll på alla de frågeställningar som tas upp på det här mötet. Och de kommer att finnas tillgängliga på nätet för er som så önskar detta. Att ta del av det protokoll som finns. Vi har ganska många som representerar kommunen här ikväll, politiker och tjänstemän. Och jag har inte tagit någon speciell ordning och jag hoppas jag lyckas peka av alla som är här ikväll. Och ni som kan väl resa på när ni blir uppropade. Vi har först och främst Hans Olsson här som är ansvarig för de här mötena. P.O. Einarsson antecknar för protokoll på mötet. Vi har vår kommunchef Ove Dahl som sitter där borta. Patrik Svensson, ordförande i skol- och barnomsorgsnämnden. René Jaramillo som ordförande i gymnasienämnden. Martin Edberg, vice ordförande i skol- och barnomsorgsnämnden, sitter där nere. Och vi har också Kjell Magnusson från omsorgsförvaltningen. Karin Högstedt, politiker, kan man nästan säga det är din hemmaplan det här, Karin? Nej, nästan. Du tillhör förorterna här, Sandsbro. Och Karin sitter med i kommunstyrelsen. Vi har Sofia Ideheim från vårt exploateringskontor.
Anna Tenje, ordförande i tekniska nämnden. Örjan Mossberg, politiker i Vänsterpartiet också. Magnus Nyqvist från tekniska sitter där nere, eller står rättare sagt upp. Och vi har Ulf Hedin, ordförande i fritidsnämnden. Sen har vi några av våra föredragshållare och inledare. Annika Jonsson från Miljökontoret. Erika Månsson, var sitter du? VD för Kulturparken som kommer berätta en hel del intressanta saker. Mikael Johansson, exploateringsingenjör, finns också med oss. Marcus Hullenvik, planarkitekt. Sen väntar vi på, och sen har vi Ulf Agemark självfallet som alltid får mängder av frågor kring vägar och liknande. Och nu kommer också Patrik Tidåsen här från Länstrafiken, och han kommer lite sent därför att bussen var sen. Eller var det så, Patrik? Det var en kommunal tjänsteman som var uppe och väckte nästa buss. Okej, det är alltså kommunens fel, allting är slutändan, för det är vi som beställer bussarna i Länstrafiken. Så det är oss ni ska skylla på. Och jag heter då Bo Frank och jag är ordförande i kommunstyrelsen och ska leda det här mötet ikväll. Varmt välkomna en gång allihopa, och vi ska börja med en kort presentation av Europas grönaste stad. Och det är ett populärt ämne. Bara under den veckan som gick nu så har 4 eller 5 politiker från kommuner varit i olika delar av världen och pratat om sjörestaureringar, vattenfrågor, stadsplanering och miljöfrågor och liknande. Och nu lämnar jag ordet till Annika som ska ha en kort presentation av Europas grönaste stad och vad det står för. Välkommen fram, Annika. Men en praktisk fråga. Jag tror inte ni kommer att se så bra som sitter här på högerfärgen. Skulle man kunna flytta över lite grann? Ni som vill se något bättre så kan man kanske dra sig åt det hållet. Jag gillar inte att säga det, men ni får dra åt vänster så ser ni bättre. Kanske inte mer klarsynt, men dock bättre. Så att ni som känner att ni vill se lite grann bättre på bilderna, så kom gärna och sätt det. Och det finns också, Claes har gått om extra stolar där nere. Det är det här ni kan gå in på webben. Och sen har vi en sak som vi är begåvade med Växjö kommun, och det är blixtsnabba politiker. Jag kan lova er att alla politiker som får ett mejl, ni får blixtsnabbt svar och också från kommunens tjänstemän. Så är det inte tillräckligt med det här webbforumet, så är det bara att gå in på kommunens hemsida och så hittar ni de politiker och tjänstemän som ni kanske vill ställa en fråga till. Och sen lovar jag att ni får väldigt, väldigt snabbt svar. Då ska vi se om Annika har hunnit ladda sin presentation här. Och det är väl på gång då förstås. Ja. Det var enklare för med en griffeltavla och en krita rita på. Det gillar jag fortfarande att använda den tekniken, kan jag säga. Den är alltid pålitlig och fungerar i alla världsdelar. Så. Då har vi Annikas bilder. Varsågod Annika, nu får du mikrofonen. Och Hans eller jag kan trycka framåt och klicka om vi får upp helbilden här. Så, varsågod Annika. Tack så mycket. Ja, hej allihopa. Det är jätteroligt att vara här och prata om ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Hörs jag? Ja. Jag heter Annika Jonsson och jag jobbar på miljö- och hälsoskyddskontoret i kommunen. Och jag ska prata idag om varumärket Europas grönaste stad. Jag ska börja däremot med en saga. Jag tycker det är bra idag när vi är på en grundskola. För sagor, de innehåller ju väldigt mycket klokskap. Och jag ska presentera en bit ur Alice i Underlandet som är min favorit. Snälla, kan du säga vilken väg jag ska välja? Det beror på vad målet är. Jag vet inte. Då spelar det ingen roll vilken väg du tar. För mig är Europas grönaste stad både en vägvisare och ett mål. Definitionen på Europas grönaste stad, det är alla de miljöåtgärder vi har gjort och som vi kommer att göra. Och det gäller enskilda, det gäller företag och det gäller kommunen. För att gå tillbaka lite i historien
så börjar det egentligen med att BBC i England ville ha ett program om Europas grönaste stad. Så de hörde sig för ute i Europa om vad som kunde vara lämpligt. Och då var det flera som sa Växjö. Jag kan också nämna, jag var egentligen på en konferens i Uppsala. Och där lyfte de upp Växjö som det goda exemplet. För en sak som har gjort det här möjligt, det är den breda politiska enigheten. Och det tog de upp där och visade på stabiliteten som detta innebär. Från början så kan man väl säga så att det var grönt, det kom från greenhouse gases. Det är fossilbränslefritt, för det var det som vi till viss del utmärkte oss internationellt. Men kommunen har valt att vidga begreppet. Så det omfattar också våra parker och naturreservat till exempel. Det omfattar att vi vill ha friska stadsnära sjöar. Och det omfattar hur att man kan hjälpa alla att underlätta att leva med minimal miljöpåverkan. Lite av det som gjorde att vi blev utmärkta, det var det som hade föregått det hela. Växjö fick väldigt många internationella pris för sitt ledande miljöarbete. Går vi ännu längre tillbaka i tiden så började egentligen med sjörestaureringar på 70-talet. Det är en vacker bild på en igenväxt sjö, men numera har vi väldigt vackra sjöar här runt omkring. Det var Veabs, deras oljeproblem. Det blev istället en framgångssaga. Det var en Agenda 21-process och det var Naturskyddsföreningen också i samarbete med kommunen som utvecklade olika sätt. Och sen så det hela det ledde till ett halvår senare från det här programmet att kommunen de tog det här viktiga beslutet om Europas grönaste stad. Visar bara lite för att utifrån det programmet så spreds budskapet ganska rejält över världen. Det var nästan 500 stycken olika utländska artiklar som skrev om Växjö som gjorde att det var väldigt uppmärksammat. Växjö hade redan innan dess technical visits, det vill säga att andra kommer hit från andra länder för att titta på vad vi gör för någonting. Men det ökade väl också utifrån att det här budskapet gick ut. Så vi har väl nästan en gång i veckan att det kommer hit och tittar på vad vi gör här. Vad vi gör här i Växjö, ja. Vi har ett miljöprogram. Det innehåller också en miljöpolicy. Det innefattar 3 stycken områden. Det innefattar leva livet. Det omfattar vår natur och det omfattar fossilbränslefritt Växjö. Kommunen har också ett som man heter ett miljöledningssystem som kallas Eco-budget där man hela tiden varje år följer upp hur man gör de här miljöåtgärderna. Vad man har lyckats med, vad som man inte har lyckats med och vad man behöver göra extra. Det här miljöprogrammet och en del lite andra saker sen också för er som är intresserade så har jag med mig lite broschyrmaterial. Hur har det gått då? Ja, vad det gäller den här fossilbränslefritt så har vi faktiskt lyckats riktigt bra. Vi är inte riktigt nere vid målet som är 2015. Men vi har minskat det med 34%. Det som är en liten svår knäckfråga det är transporterna. Under den här tiden har också den ekonomiska tillväxten ökat samtidigt som den har minskat. Och när man tittar på detta så är det så att de här, vad är det 3000 det ligger på? Om man tittar på invånare i hela Sverige så är detta faktiskt väldigt mycket lägre. Jag brukar det här med hållbar utveckling. Det innehåller ju ett generationsperspektiv. Så den här bilden tycker jag är bra för att visa mitt generationsperspektiv. Det är 3 generationer. Det är 20-talet när min far var ung och växte upp. Och sen det andra, det är en nutidsbild, när mina barn växer upp. Och det man kan säga det är väl det att vi vet inte egentligen vad som ska ske. Men en sak är klar och det är uppdraget. Och det är att vi allihopa ska jobba för Europas grönaste stad. Här och nu, ja. Det innebär till exempel att vi bevarar grönområden där det är intressekonflikter. Det innebär att ett nytt tankställe har öppnat nu den 8 april med fordonsgas och etanol och biodiesel. Det innebär att vi är med i många olika projekt. Så
kommer jag inte själv på, Energy City, så en av dem, så ute här nu på en nätsajt här vid Europa, så finns det med en vindsnurra som finns på ett av höghusen. Och det är också stora och små företag som väljer att miljödiplomera sig eller ingå i det som man också kallar fair trade. Det som finns här vid i närheten, det är Tofta strand. Och sen så är det också Växjö vandrarhem och Everdals världshus och Villa Vik. Och med det vill jag tacka för mig. Tack så mycket, Annika. Stor applåd för detta. Vi kan också tillägga det att många Växjöbor kommer att tycka det är fantastiskt från och med 2012 när allt vårt organiska avfall ska bli till biogas till våra stadsbussar. Det tror jag kommer bli något som kommer bli ett lyft för oss alla. Och vi ska också veta det att vi är rätt duktiga när det gäller låga utsläpp. Genomsnittsamerikanen släpper ut 21 ton om året. Genomsnittseuropén 14-15 ton om året. Svensken i genomsnitt 6 ton och Växjöbon 3 ton koldioxid. Och det är ganska så enastående. Vi lämnar det här ämnet och går över till ett helt annat ämne som man säger i radion. Och då är det Erika Månsson, vd på Kulturparken. Kulturparken är numera en sammanslagning av Smålands museum, Emigrantinstitutet och Kronobergsarkivet. Och under Erikas ledning som ny chef för den här nya kulturinstitutionen så har besökssiffrorna rusat uppåt. Och det finns också väldigt mycket angelägna saker i vår närhet som berör Kulturparken och oss alla. Varsågod Erika, ordet är ditt. Nej. Jag har bara en massa papper som ligger här, men det kan man också få oordning i ibland, så vi får se hur det går. Men jag har inga bilder. Ja. Jag är här för att prata lite om utvecklingen kring Kronobergs slottsruin idag. Hur många har varit där senaste året? Hand upp. Ja, nästan alla. Ja. Det är ett populärt ställe, det kan vi konstatera. Och det har ju varit en debatt lite i tidningar och i media kring utvecklingen kring Kronobergs slottsruin. Och det har varit, Karin har ju varit egentligen den som initierade detta kring rekonstruktionstanken. Och vad vi har gjort på Kulturparken är att vi har gjort en utredning då naturligtvis, men för att titta på vad tycker de olika aktörerna som har med den här platsen att göra. Och det är, kan man säga, i sig ett problem, för det är Riksantikvarieämbetet som äger och det är Smålands museum och Kulturparken som sköter och det är Växjö kommun som äger vissa delar av marken där och så vidare och så vidare. Länsstyrelsen har tillsynsansvaret och så. Så det är en himla massa kockar inblandade. Så därför har vi gjort en förstudie och tittat på vem gör vad och hur kan vi förbättra det här lite grann. Nu har vi också fått nya entreprenörer på Ryttmästargården. Hur många har varit där sedan årsskiftet? Vi har nämligen söndagsöppet. Ja, några få. Mm. Och vi är jätteglada för våra nya entreprenörer, vilket faktiskt innebär att vi nu har öppet hela året på Kronobergs slottsruin, söndagarna, även på vintern. Men ni får inte halka, för jag har inte helt koll på hur det är med försäkringsfrågan, men ni får inte halka om ner det. Det är i alla fall ingen snö nu. Men då har vi alltså intervjuat alla olika personer som har med detta att göra, Karin bland annat. Och man kan väl säga att alla är ju ense om att det behövs göra något för att utveckla platsen. Den är populär ändå idag. Vi har 12 000 besökare där fast det bara är öppet sommarhalvåret. Det är ju fantastiskt. Och det är inte så dåligt om man jämför med även med andra liknande besöksmål där det heller inte finns toaletter, parkeringsplatser, besökscentrum och så vidare som det finns på de flesta populära besöksplatser. Men alltså populär är ju platsen, det vet vi. Men det behövs göras en hel del saker. Och nu är vi ju i det skedet att vi vet ungefär vad som behövs göras. Men vi måste också dela upp det här och det behövs också en del investeringar för att det här ska bli bra. Och man kan titta lite på lång sikt och lite på kort sikt. För detta året skulle ju jag önska mig toalettstädning mer än en gång i veckan. Det är en höjdare tycker jag. För det är ju faktiskt så att folk
vill inte komma till besöksmål där det är för äckligt helt enkelt. Och vi driver ju barnverksamhet hela juli månad. Och då är det mycket far- och morföräldrar som är där med sina barn. Och då måste de kunna gå på toa och allt det här. Man måste kunna parkera bilen och man måste kunna få mat och så. Så på kort sikt så behövs det ett antal åtgärder. Det är parkeringsplatsen. Det är ju naturligtvis bussarna också. Så hur de går och så på sommaren. Det är tillgänglighet på olika sätt. Men på lång sikt så behövs det också saker och ting. Lite investeringar. Det skulle behövas ett besökscentrum där vi berättar om platsens historia. Vi har ju på Smålands museum arkeologiska fynd som idag inte kan visas på Kronoberg. Och det är ju väldigt synd. Och vi skulle också behöva lite bättre skyltning och sådana saker på lång sikt. Så vad vi nu gör är att vi försöker samla ihop alla olika aktörer. Kommunen, Länsstyrelsen, Riksantikvarieämbetet och vilka det nu är. Länstrafiken vill vi ju gärna ha med också. För att göra en slags långsiktig utvecklingsplan för Kronoberg. Som innefattar en bättre parkeringsplats, ett besökscentrum. Och också kanske en bättre marknadsföring av platsen. Så att man har jobbat så när det gäller Bohus fästning som ägs av Statens fastighetsverk. Vilket troligtvis också Kronobergs slottsruin kommer att ägas av. Så att vi ser framåt emot att jobba lite långsiktigt för att utveckla Kronoberg till ett av de främsta besöksmålen i länet. Men det är lite om vad vi gör. Vad som händer i sommar, det kanske är intressantast. Barnverksamhet kommer det bli hela juli månad. Jag tittade just på enkäten och konstaterade att många kunde tänka sig att betala mer för barnverksamheten. Och det är ju tacksamt, så vi kommer kanske höja priset något. Sen kommer det också vara mycket aktiviteter som Alléhuset håller i då. Det kommer bli matvandringar med kulturhistorisk matinriktning. Vi vet ju faktiskt vad de åt på borgen på 1500-talet. Vi har ju forskat på det. Så det är tanken att det ska bli matvandringar i området där. Det kommer förmodligen bli musik och konserter och utvecklas även på det sättet. Så att vi är som sagt väldigt glada åt våra nya entreprenörer. Och vad mer säga? Ångaren Tor går ju som vanligt och sådär. Så det är något viktigt jag har glömt. Nu vill jag inte ha bilder. Ja just det. Det kommer också bli en restaurering av bron till Stallholm. Men den är ju lite dålig. Så att det kommer ske under året här. Ja men jag tror jag stannar där. Ni får gärna återkomma med frågor. Men jättestarkt intresse för platsen. Så att nu är det liksom full fart framåt. Så att ni är också välkomna med synpunkter och tyckande av alla sorter. Tack Erika, och vi tar gärna upp frågor kring detta. Även här ska det alltså hända oerhört mycket. Då var det dags för Patrik Svensson, ordförande i skola- och barnomsorgsnämnden. Varsågod Patrik. Tack, ska börja lite med tekniken. Ja. Jag blev presenterad i Bo, så det behöver jag inte upprepa. Jag tänkte berätta lite om det känns ju naturligt att ni är på en skola och en förskola för den delen. Berätta lite om utvecklingen när det gäller just frågor kring barnomsorg och skola här på Havshaga. I första läget som handlar om en dagsbeskrivning och lite längre fram även lite om prognoser när det just gäller själva området som vi kallar Östra Lugnet. Och sist men inte minst kommer jag naturligtvis säga någonting om den hall jag ansvarig för med de tre väggarna. Här har vi beskrivning över barnomsorgen i hela stadsdelen Havshaga. Det finns, beroende lite på hur man räknar, 11 olika alternativ. 3 enskilda och övriga kommunala. Det är en hel del barn här i dagsläget. Vi bedömer att det kommer bli ännu flera. Så här ser det ut när det gäller skolbarnomsorgen eller fritidshem som nästan alla föräldrar, i princip alla säger. Och från och med den 1 juli även lagstiftaren säger. Det tycker jag är bra att det heter fritidshem så vi vet vad vi pratar om. Det vill säga det är den verksamhet som bedrivs i koppling till skolan
efter skoltid eller innan skoltid när föräldrar är på jobbet. Finns naturligtvis på de tre kommunala skolorna som ligger i området och på den fristående skolan som också ligger i närheten. Här är en beskrivning av hur eleverna fördelar sig idag på de olika grundskolorna som finns här. Som Claes nämnde tidigare så är ju Östra Lugnet en expansiv skola och ett expansivt område. Och jag tror att det kommer en prognosbild helt plötsligt där. Stämmer det? Nej, det gjorde det inte. Här berättar jag också var de två närmaste högstadieskolorna som ju i det här fallet båda är kommunala, Arabiskolan och Norrgårdsskolan. De flesta elever som bor i området och som väljer att gå på en kommunal skola väljer någon av de här. I framtiden så är det för Östra Lugnet så är liksom vår huvudinriktning eller vår planeringshorisont är att det är Norrgårdsskolan som är första ansvaret, men det är föräldrar som väljer var barnen ska gå. Nu är vi framme vid prognoserna. Då pratar jag inte längre om hela Uppsala, utan då pratar jag bara om Östra Lugnet-området. Och det här då är en prognos angående antalet förskolebarn, åldern 1-5 år då, som vi tror kommer finnas. Det fortsätter att växa ett tag till, men sen planar det ut kan man säga. Och det är ju så att i dagsläget så bedriver vi i den här lokalen både grundskola men också förskola. Från och med höst så öppnar vi en ny förskola i kvarteret Kometen. Jag vet inte om det kommer heta Kometen. Den kommer heta Kometen, det verkar logiskt. Eva Sjöman till min hjälp. Och i samband med att vi öppnar den nya förskolan Kometen så börjar vi också fasa ut den förskola som finns i de här lokalerna. Och detta är ju för att vi ska hantera nästa bild som ju är en ganska rejäl kraftig tillväxt av barn i grundskoleåldern. Det växer ganska rejält. Det har vi alltid misstänkt och det är därför skolan här är dimensionerad precis som den är. Sen när det är i det fallet så, om ni minns en av de tidigare bilderna, så finns det ju i Växjö andra alternativ. Man kan välja andra kommunala skolor. Det finns ju två till på Saga. Man kan välja fristående skolor. Men så här ser prognosen ut och det är det vi ska försöka förhålla oss till. Även om vi vet att en hel del föräldrar gör andra val än vad vi i första läget rent geografiskt tror de ska göra. Ingen aning. Här har vi också en prognos hur det ser ut för de högstadieeleverna som just bor i området. Den är ju inte alls lika kraftig och den är mycket lättare att hantera. Med lite tur så är det den sista bilden. Det var det. Ni får ju möjlighet att ställa frågor senare har jag tänkt. Men jag tänkte ändå nämna att vi har ju haft, ni som en del föräldrar har träffat och diskuterat, min fina idrottshall där uppe med tre väggar. Andra, en del negativa, andra är positiva. Just nu så har vi ändå bestämt att för att veta vad vi ska göra för att kunna hantera det så har vi bett det kommunala bolag som heter Vöfab som äger de lokalerna att göra en mer genomgripande beräkning av vad en förändring skulle kosta. Det först anser jag när man vet vad saker och ting kostar som det är seriöst att diskutera en förändring. Sen är det precis som Claes var inne på att det här är en helhetsfråga och inte bara en fråga för skolan då. Jag är väldigt trygg och övertygad om att skolan bedriver en mycket bra verksamhet precis utifrån de här förutsättningarna som finns. Men eventuellt så kommer den frågan upp lite senare. Tack! Tack Patrik, applåd till dig också. Då var det Mikael Johansson och då är frågan när blir Östra Lugnet färdigbyggt? Och då kan jag säga som en introduktion till Mikael att vi jobbar just nu med att ta fram en ny översiktsplan för Växjö kommun.
Utgångspunkten är att vi ska kunna ha, jag säger inte att det kommer bli så, men planeringsförutsättningen är att Växjö ska kunna ha 100 000 invånare 2030. Och det betyder att vi måste både förtäta staden och hitta nya bostadsområden runt våra sjöar som gör att Växjö kan fortsätta expandera som stad och att de företag som finns i kommunen kan expandera. Utan expanderande företag så faller kommunen ihop plats med korthus. Och det är därför vi planerar för att vi ska kunna ha en tillväxt med nya bostäder i vår kommun. Men nu pratar vi om Östra Lugnet, för det är det som är närmast. Och vi tar gärna upp vilka frågeställningar som helst efter fikapausen. Varsågod Mikael. Ja, tack så mycket. Mikael Johansson som sagt heter jag och jobbar på den avdelningen på kommunen som jobbar med exploatering och markförsäljning. Så de som har varit och lyssnat på informationsmöten om våra försäljningar till Tomtkön har lyssnat på mig tidigare. Jag ska prata lite under rubriken när Östra Lugnet färdigbyggt. Det finns inget exakt svar på det, men jag tänkte ta en liten rundtur runt området och berätta om de kvarter kan man väl säga som det inte har hänt någonting på än. Det kan säkert finnas en hel del funderingar om vad som kommer hända på dem. Jag hoppas den här kartan syns även om det är ljust. Vi har Evedalsvägen ute till vänster. Kolla här. Storleken har betydelse. Evedalsvägen här ute. Vi är på den norra delen av Östra Lugnet nu som ni kanske ser. Vi har den här förskolan Kometen som ligger i mitten som är väl det mest dominerande på den här kartan. Här uppe ligger kvarteret Åsaliden. Ni som bor i närheten har sett att där hände en hel del sedan några veckor tillbaks. Vi har numera en detaljplan där som tillåter villatomter. De håller vi på att bygga nu. Vi håller på att bygga ledningar just nu. Information går ut till Tomtkön nästa vecka. Och vi hoppas att fördelningen är klar av de tomterna innan semestern. De kan tillträda efter semestern. Och i praktiken så innebär väl det att de flesta kommer att bygga sitt hus där under nästa år. Det finns en del leveranstider hos hustillverkarna. Men under 2012 kommer det att hända väldigt mycket där. Just nu ser det väl bara ut så där. Så såg det ut för två veckor sedan ungefär. Vi hoppar ner lite i området till ett kvarter som heter Pan. Ligger här direkt söder om Kometen. Ägs av Myresjöhus. De har bygglov på att bygga ytterligare 11 hus likt det de har på kvarteret Miranda. Tvåvåningshus, villor, kanske kommer ha lite annan färgsättning, lite andra takutformningar, men i stort sett samma hus. Och de här kommer byggas efterhand som de säljs helt enkelt. Är det något mer? Ja. Vi har ett kvarter, Metis och Pandora. I marknadsföringen som Kärnhem gör just nu så heter det i kvarteret eller området Planeten, bostadsrättsföreningen Planeten. 22 bostadsrätter om jag minns rätt. Försäljning pågår just nu. Säljer de tillräckligt mycket så kommer den byggnationen att komma igång efter sommaren. Så ser det ut, ja. Och vi har en sista litet kvarter här ute. Eller en tomt är det egentligen bara. Som ligger mellan föräldrakooperativet Eken och Evedalsvägen. Man kanske inte ens tror att det är en tomt kvar där, men det är det. Just nu pågår någonting vi kallar en markanvisning där. Vi har alltså informerat marknaden om att den här tomten finns. Vi ska få in förslag senast imorgon. Vi har fått in 3 förslag. Jag förväntar mig minst 1 till ikväll. Man är ju alltid ute i sista stund. Och vi ska ha en utvärdering av vilket förslag vi tycker verkar bäst. Och förhoppningsvis kommer ju det igång i höst det också. Men jag kan idag inte svara på exakt vad det blir där. Detaljplanen tillåter både bostäder, skola, kontor i upp till 4 våningar. Jag tror inte det blir så högt, men jag vill avvakta alla förslagen som har kommit in och vår utvärdering innan jag säger vad som händer där.
Sen hoppar vi ner södra delen av Östra Lugnet. Domfällevägen ligger här längst ner. Evidalsvägen och den skolan vi är i nu är ju här då. Kvarteret Rymden. Finns det en plätt grusyta kvar som har legat där länge. Kvarteret ägs av Kärnhem och de har numera ett bygglov på att bygga 12 stycken bostadsrätter med en torgbildning i mitten. När det kommer igång får vi väl se. De vill ju få igång sitt planeten innan de sätter igång detta. Men de har bygglov i alla fall, så det är inget att vänta på det. Kvarteret Janus, eller Janus 7 får vara exakt. Området närmast Domfällevägen var ju egentligen det vi ville få igång först, men tyvärr inte har fått igång än. Vi har haft flera markanvisningar här där exploatörer har hoppat av. Nu har vi på det här kvarteret Borohus som har bygglov på 30 stycken bostadsrätter. De säger att försäljningen ska börja i vår. Vi får väl se hur det går med det. Och sist har vi kvarteret Europa, eller Europa 19 tror jag det. Ja, det spelar ingen roll. Här har vi ju då en aktör som hoppat av. Nu, just nu pågår diskussioner med GBJ som var tvåa i den markanvisningen som var då för något år sedan. Vi får se hur det går, om det blir något mer GBJ eller hur vi kommer vidare där. Blir det dem så blir det troligtvis bostadsrätter i två, delvis tre våningar. Men det är ju som sagt fortfarande oklart, finns inga avtal skrivna. Det är väl i huvudsak de större områden som är kvar. Det finns några små plättar också som jag inte har nämnt. Där är oftast byggnationen redan igång. Går all försäljning som planerat för de här företagen så är vi ju i princip färdiga hösten 2013. Nu kommer det säkert inte gå raka vägen utan några kvarter kommer säkert att slira här. Men det mesta kommer vara gjort 2013 och någonstans 2014-2015 ska det vara helt klart. Från kommunens sida så har vi en del asfaltsläggningar kvar. Jag hoppas ni vet att vi bygger inte det, lägger inte det sista lagret asfalt förrän husen runt gatan är färdiga. Så ni som har tänkt plattlägga era garageuppfarter i år, tänk på att vi ska lägga 25 mm till asfalt så ni inte hamnar under det. Ja, det var väl ungefär vad jag tänkte säga. Tack så mycket. Stor applåd till dig också. Innan vi går in på nästa Dolbo Hagavik så kan jag säga det att det som gör att vi har en väldigt stark utbyggnadstakt när det gäller bostäder, nästan bland det högsta i Sverige, beror på att det är bara Umeå som har ökat snabbast befolkningsmässigt utav alla städer relativt sett i Sverige. Och det vi är helt eniga om från politisk nivå det är att vi ska ha planeringsförutsättningar för 800 bostäder per år under de kommande åren. Då går vi på nästa. Varsågod. Så, tack ska du ha, Bo. Marcus Hulenvik heter jag och jag är tillförordnad projektledare för det som kallas stadsutvecklingsprojekt Hagavik. Och det har jag varit sedan i höstas, var jag ungefär en månad till då den ordinarie projektledaren Maria Arvidsson kommer tillbaka från mammaledighet. Annars så jobbar jag som planarkitekt på stadsbyggnadskontoret där då sysslar främst med detaljplaner. Och det här stadsutvecklingsprojektet Hagavik kan man väl säga började egentligen år 2007
då kommunstyrelsen gav ett uppdrag om att påbörja planprogram för Hagaviksområdet. Sedan så arbetade man fram ett sånt här planprogram som alltså ser ut så här i verkligheten. Där man egentligen anger utgångspunkter och översiktligt hur man vill att området ska utvecklas. Det blev klart och antogs 2009 och då gav även kommunstyrelsen ett politiskt beslut om att ge uppdrag om att en detaljplan för den här första etappen som heter Dalbostrand skulle påbörjas. Men som ni ser här vid så har jag samlat lite översiktligt vad som har hänt de senaste nästan 20 år sedan 90-talet, så redan då aktualiserades ju frågan om att bygga ut VA att bygga ut VA till Hagavik, och man gjorde då också en översiktlig utredning där man egentligen kom fram till att det skulle bli för dyrt för varje fastighetsägare att göra detta. Istället så gjorde man så kallade områdesbestämmelse som är en form av markstyrning. Liknande en detaljplan kan man säga, men det är egentligen mer bevarande frågor där man då bland annat la fast en begränsning i byggrätt och även så gjorde man som så att man inte kunde bygga ut det kommunala VA till det här området då, utan man skulle bevara som det var då. Men VA-frågan aktualiserades i början av 2000-talet igen. Miljö och hälsa såg ju miljöskäl att kommunens verksamhetsområde för vatten och avlopp borde inkludera Hagavik. Så att i det arbetet med att ta fram en översiktsplan som man gjorde då, som Bo sa innan, så håller man ju på att ta fram en ny översiktsplan nu. Men den som togs fram 2005 så har man då tagit med Hagavik, Annevik och även Dalbostrand då, där man uttrycker att VA-standarden inte är tillräckligt bra för att då ansluta Hagavik, så krävs att man får till någon form av förtätning. Så att det har ju varit en fråga som har varit aktuell i ett bra tag. Så här ser alltså det område ut som berörs av stadsutveckling Hagavik. Och det är alltså det området som pekas ut i planprogrammet. Och jag tror ni känner igen det. Här har vi ju det som är asfaltsupplag. Sen har vi Dalbostrand och Annevik och även ända bort till östra delen vid Knutsopp och så vidare. Och som ni vet så är det ju framförallt fritidsbebyggelse i det här området. Och det följer ju de bestämmelser som finns i det områdets bestämmelser som finns. Alltså en begränsning i byggrätt. Större delen av området har ju en begränsning till 60 kvadratmeter. Och de flesta har ju också enskilda avlopp. Syftet med den här planläggningen är ju egentligen, kan man säga, de här tre punkterna översiktligt i alla fall. Det är ju dels att möjliggöra en omvandling från fritidshus och bebyggelse till permanentbostäder. Vidare så är det ju också en miljö- och resurshållningsfråga där man då vill införliva det kommunala VA:t i området. Och i och med att man då möjliggör permanentbostäder så innebär det också att det planeras bli så kallat kommunalt huvudmannaskap. Vilket då innebär alltså att kommunen sköter och driver vägarna till exempel, eller allmänna platser som natur och allt som är allmän platsmark. Och det innebär också då att det blir en standardändring på till exempel vägarna, för då ska det vara kommunal standard, vilket ju då innebär till exempel att det kan bli asfaltering och så vidare. Detta är kartan från planprogrammet som alltså anger utgångspunkterna ungefär hur man vill att det ska utvecklas. Men ett planprogram är ju alltså ganska översiktligt, så att
Utifrån planprogrammet så kommer man ju senare att göra detaljplaner som utgår från de här bestämmelserna som finns då i planprogrammet. Vi kan bara titta. Om ni ser så är det ju två olika kulörer här vid. Där man då ser den ljusa kulören. Som man kan säga är strandzonerna och Dalbo strand här. Och även ner i östra delen. Här är ju tänkt att det ska vara en glesare bebyggelsestruktur. Då. Ungefär som det ser ut idag med ganska lummiga tomter och mindre med småhus och ganska stora tomter kan man säga. Sen finns det ju även angivet då den lite mörkare rosa färgen. Här har man tänkt sig något tätare bebyggelsestruktur. Men fortfarande så är det ju så att man vill ju ändå bevara själva grönskan också. Att man ska ändå ha en varsamhet mot det som finns. Men naturligtvis så blir det en exploatering så att viss natur försvinner ju. Sen så detta område där det då är asfaltsupplag idag har man egentligen inte gått in så noggrant i hur man tänker sig att det ska utvecklas. Men det blir ju en koppling västerut mot Östra Lugnet och så vidare. Och eventuellt kanske någon närbutik och liknande anger man i planprogrammet. När det gäller utbyggnadsordningen så ska man säga att det har getts ett uppdrag om den här första delen, Dalbo strand. Där finns det ett politiskt uppdrag om att vi ska ta fram en detaljplan för det området. Sedan så har det gjorts en VA-utredning, alltså vatten- och avloppsutredning för hela området av tekniska förvaltningen på kommunen, där man då kom fram till att det är svårt att ansluta österut mot Sandspå och man förespråkar därför att bygga ut VA västerifrån. Så att därför så troligtvis så blir det ju då en utveckling österut på detta sättet. Men jag ska ju poängtera att det finns ju bara politiskt beslut alltså om uppdrag för detaljplan för denna delen. Övriga delar finns det inte ännu inget politiskt uppdrag att planlägga för detaljplan. Men det kommer ju så småningom. Troligen så, vad jag har förstått, så håller man väl på att bereda för att eventuellt gå upp i kommunstyrelsen med mittenområdet nu under våren. Sen har vi då, jag tänkte bara gå in lite kort på det som vi håller på att arbeta med nu, Dalbo strand. Här är ju alltså syftet att, precis som programmet säger, att man ska möjliggöra permanentbostäder och även bygga ut VA. Och att man då försöker ändå behålla känslan med lummighet som finns. Men det blir ju ändå en viss förändring, men försöka hålla på de karaktärsdrag som finns. Och jag kan väl säga att så sent som i fredags så det har varit mycket, det är mycket avvägningar hit och dit och ställningstagande och man ska få in beslut och synpunkter och få ihop en fungerande helhet när man håller på med detaljplaner, så är det. Men i fredags så tror jag väl att den sista pusselbiten förhoppningsvis föll på plats så att vi ska kunna gå ut på ett samråd ganska snart för det här området. Och de som då är berörda i det här området kommer ju personligen få information om det och möjlighet att yttra sig om det förslaget. Man kan säga att det kommer även då föreslå några nya kommunala tomter. Det är kanske lite svårt att se de röda ringarna här, men det är alltså i västra kanten av området. Så det kan handla om en 7-9 nya kommunala tomter. Händer något där? Så, det var vad jag tänkte berätta. Så, stort tack för en bra prestation. Då är vi i närheten av bussar, kollektivtrafik, Patrik och Ulf. Ska du börja, Patrik?
Eller vem ska Ulf börja? Hur har ni lagt upp det hela? Ulf börja. Okej. Bussarna. Vi har ju en stadsbusstrafik här i Växjö som ska utvecklas så mycket det bara går. Och ni som tror att ni betalar dyra biljettpriser när ni åker buss, så ska ni veta att ni betalar bara ungefär hälften av vad det kostar. Hälften är alltså subventionerat via skattsedeln. Växjö kommun betalar 2/3 och landstinget 1/3. Allmänt lite grann kring vägar och kommunikationer, och det brukar också uppta en stor del av frågestunden, just de här sakerna. Varsågod Ulf. Tack. Och detta är ju kvällens höjdpunkt. Vid sidan av kaffet då förstås. Det brukar ju vara mitt fel att det går för fort. Går det inte för fort så går det för sakta, och det är också mitt fel. Det här visar hur det ser ut under de trafikmätningarna vi har gjort. Och de är ju lite olika år på, som ni ser. En del är från 2010 och några från 2009. Och då mäter vi ju en vecka, och så får man snittet per dygn. Och då får vi fram andelen tung trafik och medelhastigheten, och sen antalet då per dygn. Så tar vi längst upp till vänster så är det 445 stycken per dygn. Tunga trafiken är 27% av den mängden, och medelhastigheten är 30. Den högsta medelhastigheten som vi har mätt då, det är ju här uppe på Uranusvägen. Nu syns det lite dåligt namnen här. Och en del mätningar är gjorda då innan det var fullt utbyggt. Så vi kommer ju att göra nya mätningar under 2011. Då lägger vi ut slangar på de här punkterna, eventuellt också sådana platser som vi inte har mätt på hittills. Medelhastigheten innebär ju självklart då att det går både fortare och långsammare än den hastigheten som står. Det har ju varit mycket diskussioner om hastigheter, blomlådor, gupp, parkering, bussar. Och det finns ju lite då som är beslutat. Vad har vi han, maskinskötaren, skulle ha fram nästa bild. Bra. Det som är beslutat då i tekniska nämnden, det är ju bland annat på Kurotsvägen. Busskuddar på två ställen. Och det innebär ju då att det går långsammare för bilarna. Men bussen kan ju då gränsla de här hindren då. Så att det inte ställer till det för chaufförer och passagerare. Det kommer att byggas här under våren. Smalspårspassagerna då kommer att bli upphöjningar i alla de gatorna där smalspåret passerar. Här nere så är det tänkt att byggas en lins. Det är alltså en upphöjning i korsningen som gör att man får ner hastigheten från alla håll. Och sen finns det då tanken att införa ett ensidigt parkeringsförbud. Alltså en sida på alla gator kommer få P-förbud, och så blir det tillåtet att stå på andra sidan. Och anledningen av det är ju att datumparkeringen är borttagen, och då kan man ställa precis hur som helst och stå i max 24 timmar. Och det ställer till det både för vissa då, ja, överhuvudtaget att komma fram, men även då för snöröjning och i vissa fall för kollektivtrafiken. Det är då inte bestämt vilka sidor som det blir P-förbud på. Det man kan säga också utanför själva Östra Lugnet är att vi har precis påbörjat byggandet av cykelväg bort till Sandsbro ut med Björnvägen. Och det kommer ligga på norra sidan och bli 3 meter bred och belyst. Och den ska ju då vara färdig under året. Vi bygger ju även då färdigt smalspåret genom Arabiparken nu när aktivitetshuset är färdigt. Så att man får hela sträckan ner till centrum. Och vi bygger också ihop smalspåret med Ekesås väster om Sandsbro med en ny bro över kanalen. Jag stannar där. Ska du säga något eller vänta på frågor? Ja, när du ger mig micken så jag var faktiskt inte tillfrågad att säga någonting, men jag kan ta 30 sekunder i alla fall. Här, och det är ju att det satsas ändå ganska mycket på stadstrafiken.
här i veckor nu. Och det måste vi göra, som Bo sa förut, ska vi den här stan växa till 100 000, så måste betydligt fler åka kollektivt om vi inte ska asfaltera stora delar av stan. Och vi kommer från länstrafikens sida framför allt jobba med turtäthet. Och då handlar det en hel del om hur många sådana här biogasbussar vi kommer att köpa in sen så småningom. Men vi ser här just det här området då, där vi hade så gles trafik som timtrafik på linje 7 fram till september förra året. Så gick vi ner på halvtimmestrafik och vi har en ganska dramatisk resandeökning. Och vi hoppas att vi stadsdel för stadsdel kan komma och fortsätta och gå ner på bättre och bättre turtäthet, så att man i stort sett slipper och titta på tidtabellen. Utan lite grann som en tunnelbana i en storstad, så att man kan gå ut i alla fall i högtrafik när många pendlar. Det är vårt mål. Det var drygt 30 sekunder. Tack och stora applåd till dig också och till Ulf. Och det kommer bli nödvändigt med mer busstrafik av det enkla skälet att Växjö innerstad kommer inte att kunna bli den innerstaden som det alltid har varit. Som när jag flyttade till Växjö, att man körde och parkerade på Storgatan och sen klev man ur bilen. Utan tanken är att fler gågator ska bli gågator, eller fler innerstadsgator i rutnästaden ska bli gågator. Och fler parkeringsplatser i anslutning till själva rutnästaden. Och det är fullständigt nödvändigt om vi ska ha en framkomlighet överhuvudtaget för busstrafiken, att inte alla tar och kör bil i själva rutnästaden. Fullständigt nödvändigt, och det råder total politisk enighet om detta också. Så en ökad busstrafik är ett måste om staden ska växa, med tanke på den enormt lilla stadskärna som vi har faktiskt i Växjö stad jämfört med nästan alla andra städer. Och sen har vi vatten runt omkring. Då är klockan exakt 7:30 och det innebär att vi har kaffe. Hur lång stund? Jag har gott folk. Då är vi beredda att dra igång igen. Och innan vi tar och går på själva frågestunden och diskussionen, så har vi Kjell Magnusson från omsorgsförvaltningen som gärna vill säga några ord om lite grann om den verksamheten som han representerar och som berör det här området som vi är just nu, Östra Lugnet. Varsågod Kjell. Tack för det. Ja, jag heter alltså Kjell Magnusson och representerar omsorgsförvaltningen. Och omsorgsförvaltningen i Växjö kommun svarar ju för äldreomsorg och hemtjänst. Och vi svarar för omsorg till personer med funktionsnedsättningar. Och det gör vi i särskilda boendeformer och det gör vi i det ordinära boendet. Och vi svarar för hemsjukvården. Så att all sjukvård som utförs i hemmet upp till läkarnivå svarar omsorgsförvaltningen för. Och då har vi en del verksamhet här ute i det här området. Vi har ju, när det gäller äldreomsorgen, så är det ju rätt så väl försett. Nu vet jag inte riktigt åt vilket håll jag ska vända mig, men precis intill så finns ju Evelid. Och Evelid är ett äldreboende som drivs på entreprenad av Carema. Och där driver också kommunen ett antal korttidsplatser. Sen har vi nästan alldeles intill så har vi Tellusvägen, som är ett äldreboende som drivs ut av Attendo. Och det är ute för ny upphandling som den nya entreprenören ska bli aktuell den 1 oktober. Utöver det så har vi en del verksamhet för personer med funktionsnedsättningar. Och det syntes här på den ena kartan som visades att rätt så långt norrut, eller rättare sagt att man svänger till höger för att komma till Wilhelms Hill, och man där svänger till vänster istället, så kommer vi till ett boende som riktar sig till personer med psykiska funktionsnedsättningar. Där bor 10 personer och det är spritt i 5 hus med 2 lägenheter i varje, och så är det ett hus med gemensamma lokaler. Det ligger som i en ring. Det är ett boende för personer med psykiska funktionsnedsättningar. Det som också visades på de bilder som var framme här alldeles nyss, det var ju Hagavik och området där vid sjön. Där har vi från omsorgsförvaltningen ju
en fritidsanläggning för personer med funktionsnedsättningar. En fritidsanläggning som Växjö kommun kan vara väldigt stolt över just för den målgruppen. Den finns inte. En sån anläggning finns inte i alla kommuner. Det är lite av det vi har. Och sen kommer vi till det som är på gång. Och då handlar det om ett nytt boende som planeras precis in till Evedals station. Där är det aktuellt att bygga ett boende för personer med funktionsnedsättningar. Där blir det 6 lägenheter. Och hur det kommer att utformas, om det blir i stil med Evedalsvägen så att det placeras i olika fristående hus, det är inte klart. Men den diskussionen pågår för fullt. 6 personer ska bo där och det riktar sig till personer med utvecklingsstörning i kombination med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Det är ju anläggningar som omsorgsförvaltningen har bemannade hela dygnet med stöd. Det stöd som varje person behöver både dag och natt. Lite grann av den verksamhet vi driver och som sagt både det vi redan har här ute i området och det som planeras. Så, tack så mycket Kjell. Om det är någon som är väldigt blyg så finns det frågelappar här man kan hämta här framme och skriva sin fråga, lämna fram och få den besvarad nu eller senare. Nu går folk, ordet är fritt. Och nu måste vi göra så här, kära vänner. Ni måste använda en mikrofon. Det är inte det att utan ni kan tala högt. För det ska gå in i systemet och öppna kanalens mixer. Så därför så kan vi väl, om du tar den sidan, så kan jag vara här nere. Då måste ni tyvärr använda er av en mikrofon. Så Patrik, då tror jag vi har en ung man här framme som var först. Ja, han först. Jag upplevde att en något äldre ung. Det var ju ganska lämpligt att det var du som gav mig micken, för det var ju till dig. Jag hade en fråga egentligen. Det gäller ju nu nya dagiset som öppnar här borta. Ni har ju beräknat, det är ju fullt vad vi har förstått det här nu och kommer vara fullt de närmaste 2 åren utan något intag. Tanken att vi i Växjös grönaste stad här ska slussa våra minsta till andra dagis i 2 års tid innan vi får någon plats i närheten. Jag är inte helt säker på att det är fullt, men jag vet att det är trångt. Det är jag fullt medveten om. Men jag vet också att de prognoser som jag också visade på är att vi just nu når toppen. Men det jag däremot kan garantera dig är att alla barn kommer få plats. Det kan jag naturligtvis inte svara på, men Eva Sjöman kan säkert komma med någon liten detaljerad kommentar om hon vill. Hur ser situationen ut i Hovshaga, om vi använder det uttrycket? Alltså den andra är väl att det inte är aktuellt att göra någon sån här tillfällig typ som paviljongen här borta nu under den tiden när det kommer vara tjockt. För det som man såg på prognoserna så kommer det ju vara en rejäl topp under några år. Ja, tack Eva. Det stämmer alldeles utmärkt att det är mycket små barn i det här området. Och som vi ser nu i höst så är det ju fullt. Vi tar emot ett antal nya barn här i augusti och sen är det fullt. Vi behåller ett antal av de äldsta barnen här på skolan och driver förskola för att skapa så mycket platser som möjligt. Men det ser trångt ut framöver. Vi föräldrar tycker att det är väldigt konstigt att inte politikerna har kunnat komma på detta tidigare. För vi har förutsett väldigt lång tid tillbaka att det kommer vara fullt. Men i tidningen har man kunnat utläsa att man tror att det kommer precis gå ihop sig. Och det gör det uppenbarligen inte. Och problemet kommer att rulla vidare även till skolan. Och det kommer inte räcka med en 2-parallellig skola. Därför att det är redan problem. Det är redan 65-åringar som... Redan där blir det problem och det kommer rulla vidare.
Jag lovar dig att vi kommer lösa barnomsorgsfrågan. Däremot är det så att jag kan inte ta ansvar för att bara titta på en del av Hovshage i taget. Därför att det finns väldigt stora liksom åldersobalanser i en stadsdel som Hovshaga. Och då är det inte direkt ansvarigt av mig att just idag bygga så mycket som möjligt för att det är liksom tomt på andra sidan vägen i Hovshaga centrum till exempel. Utan det handlar liksom om att se hela stadsdelen, eller se stadsdelen Hovshaga som en helhet. Det här fenomenet uppstår alltid när du bygger en helt ny stadsdel. Men jag tycker det är rätt tänkt i det långa loppet. Varsågod. Jag fick kanske delvis svar på den frågan jag har av föregående talare där, va? Jag bor mitt emot stationen då i Evedal. Och vad jag vet nu så är de ju uppsagda där och de som har bott där nu 40 år sommarboende och det var. Så min fråga är helt enkelt hur mycket tänker ni göra där alltså på mitt framför oss, så att säga där då. Boendet här nu, det förstår jag ju här nu, va. Och ska det ligga som jag ser det på den södra sidan där borta eller? Ja, vem ska ta den frågan, Kjell, varsågod. Det är ju alltså ett boende som jag sa där, för där ska bo 6 personer och det ska vara lägenheterna till de personerna. Det brukar handla om någonstans kring 50 kvadratmeter, 55 per lägenhet. Och sen är det ju gemensamma utrymmen också som byggs. Hur det sen utformas, det är ännu inte klart. Men det lutar åt att det blir en samlad byggnad. Så att det blir inte det här med fristående hus som vi har byggt på Vingavägen till exempel. Utan en samlad byggnad. Men, och sen är det sagt då att vi ska ha upp detta för beslut i omsorgsnämnden i maj månad. Och sen ska det ju vandra då med kommunstyrelse och rent av fullmäktige. Men sen ska det alltså vara inflyttningsklart, räknar vi med, vid sommaren 2012. Då är nästa fråga där då. Evedal station som ju är en kulturbyggnad och alltid varit och så vidare. Den är ju K-märkt, ja. Vet du, Bosse, någonting om vad som är tänkt med Evedal station där eller någonting? Nu ber jag om hjälp här. Vem kan svara när det gäller Evedal station? Det måste ni ju veta. Ja, det borde vi göra. Det finns ett antal hus i Växjö att hålla reda på. Ja, skoja. Och hela innerstan är K-märkt. Mer eller mindre. Men vi tar med oss den här frågan. Ingen som kan ge något exakt svar här idag. Vi tar med oss frågan. Tack för en bra fråga. Inte ofta jag svarslös. Men det händer. Idag händer det. Varsågod. Ja, jag är blyg men jag har chanser här, får vi se. Jag lämnar Evedal och ger mig ut i Europa. Och då har jag min fundering. Hur länge har man den här utmärkelsen Europas grönaste stad? Omprövas det någon gång eller är Växjö det för evigt? Är det ingen som konkurrerar eller hur fungerar det där? Ja, det är mycket enkelt att svara på. En gång Europas grönaste stad, alltid Europas grönaste stad. Därför att det går inte för någon annan att komma och säga att vi är Europas grönaste stad. Lite grann som Stockholm säger att man är the capital of Scandinavia. Det är nästan omöjligt för Oslo att komma 2 år senare och säga att vi är the capital of Scandinavia. Men för att ta lite mer seriöst på din fråga så är det ju så att vi måste hela tiden hitta nya projekt för att vi ska kunna behålla och få de här utmärkelserna. Och ett av de här projekten har ju varit energibesparing. Den omfattande trähusbyggnationen. Vi bygger de högsta passivhusen i trä i hela Europa. Hela området Vällebroa mellan Trummen och Södra Skogsägarna kommer att bara bebyggas av trähus. Bara trähus. Vi jobbar mycket med energisnåla hus. Vi bygger hälften så energisnåla hus som vad regelverket föreskriver egentligen. Ett exempel på detta. Vi har sökt jättemycket pengar via EU för att jobba med transporter för att minska förbrukningen. Inom parentes kan jag säga att för 2 veckor sedan avslutade vi ett projekt, energisparprojekt, där vi har koordinerat 100 miljoner kronor som vi har fått från EU för att sätta in energisparåtgärder och liknande. Och nu drar vi igång ett stort transportprojekt. Så att det gäller att hela tiden hitta nya saker och bli bättre. När Veabs panna kommer, en ny tredje panna 2014, då kommer den att kunna innebära att man inte ens när det är smällkallt på vintern behöver elda med olja.
utan då kopplas de sista resterna här. Biogasbussarna är sådana här exempel som gör att vi kommer framåt också. Så att, din fråga är mycket berättigad här, att det gäller hela tiden att göra helt nya saker för att vi ska kunna behålla den här stämpeln. Och inte minst så gäller det stadsplanering att bevara de naturreservat och liknande som vi har. Och utveckla staden på ett försiktigt sätt. Vill någon annan komplettera med någonting kring detta? Funderar du på någonting här, Annika? Okej. Ytterligare? Okej. Ja, det var inte den här, i den det här sammanhanget, men jag har en fråga angående Evedal. För 3 år sedan fick jag anledning till att undersöka saken om man skulle kunna omplacera den här miljöstationen som vi har där ute. Där står det välkommen till Evedal. Och det första man ser precis efter den skylten så är det miljöstationen. Och det låter väldigt fint med miljöstation. Men jag kan rekommendera er att ta en sväng dit ner just idag. För det är fruktansvärt som den ser ut. Och det är ingen lämplig plats att ha en sån källsortering där. Och vid den tiden då när jag gjorde den här förfrågan för ja, boende och även företagare, så var det ingen som var speciellt angelägen om att den skulle vara kvar där. Finns det några planer på att flytta den här miljöstationen? Jag blev i det tillfället hänvisad till många olika instanser. Jag tror jag hamnade på tekniska nämnden till slut. Och då så sades det att när man bygger rondellen vid Domfällevägen, då var det planerat för en plats. Men hur många år kommer det att ta innan man bygger den rondellen? Den verkar inte vara speciellt aktuell idag. Så min fråga är, finns det möjlighet att flytta på den här? För våra besökare som kommer hit, våra turister, är det inte speciellt trevligt att bli välkomnad av den här stationen. Då lämnar vi mikrofonen till tekniska nämndens ordförande Anna Tenning. Varsågod. Tack så jättemycket och tack så mycket för frågan. Ett enkelt svar på din fråga. Jo, det går så alldeles säkert att flytta på den. Jag är inte bekant med just den här miljöstationen nu. Om det är oordning och oreda och inte så snyggt ut så kan vi påtala detta. Det är inte kommunen som har miljöstationen utan det är förpackningsindustrin. Men vi har ju kontinuerlig kontakt med dem så jag ska definitivt ta med mig detta och påtala det för dem att de ser över det. Men när det gäller förflyttningen av den så ska vi kolla på detta. Och se om man kan hitta en annan lämplig plats och när vi kan göra detta. Jag frågar då också, har Östra Lugnet någon sån där miljöstation? Eller används den också? Använder de också den här vid Evedal? För i så fall är den alldeles för liten. Det är därför som det är bara översvämning hela tiden. Jag har ringt själv när det har varit väldigt grisigt där, så att säga. Men man kan inte hålla på att göra det hela tiden. Det varar kanske en månad eller något sånt, så sen är det lika illa igen. Ja, jag kan bara svara att vi har anvisat en plats till förpackningsindustrin på andra sidan vägen här borta. Det är säkert 2 år sedan vi gjorde det. De kan ta den i anspråk när de vill och bygga upp en ny plats och avveckla Evedal. Men det är som sagt det är inte kommunen som sköter detta utan det är förpackningsindustrin. Jag tycker vi har gjort vad vi har kunnat och anvisat den platsen. Kanske man ska vara rebellisk här, föreslå en mejlbombning av förpackningsindustrin. Alltså, problemet är många gånger att det ser alltså, nedsvinat ut kring de här. Och så ringer folk till kommunen, till mig, till Anna, till tjänstemännen. Men det är ju så att kommunen har ju inte ansvaret för detta. Utan det vi gör det är att skälla på förpackningsindustrin hela tiden. Och vi har till och med gått så långt så vi har funderat på om inte vi kan ta över hela ansvaret själva. För att få det till att fungera. Men vi har inte det systemet ännu. Ja, de har ju särskilt inte något intresse av att flytta den stationen. Det kostar väl pengar det också. Men hur når man den här? Är det ett telefonnummer som står där nere som man ska ringa? Jag föreslår att vi lägger ut det på kommunens hemsida. Finns det på kommunens hemsida? Vi lägger det samman med protokollet från det här mötet till kommunens hemsida, mailadressen till förpackningsindustrin. Okej. Tack för frågan.
Ja, jag har en liten fråga angående det här med skolor också. Om man säger så, hela Hovsaga är rätt så stort. Vi har 3 stycken skolor som är en F6a. Vad ska vi göra av alla barnen när de ska gå på högstadiet? Vi planerar ungefär så här att dels är det så att varje föräldrar och familjer kan ju välja vilka högstadieskolor de vill. Det gör man i allt högre grad, vilket det blir, gör det allt svårare att planera. För Hovshagas del så är det Norrgård och Arabiskolan som är de kommunala huvudalternativen. Och om man ser hur det ser ut här framöver i de områdena som både berör Norrgård och Araby, så finns det gott om plats. Och jag anser inte att det är långt. När det gäller Östra Lundet är det första hand Norrgård. När det gäller de äldre delarna av Saga i första hand Araby. Men alltså, de skolorna är rätt så stora. Det är mycket problem. Har det inte varit bättre att liksom börja med mindre skolor som funkar istället, där man inte har massa problem med ungdomarna? Jag skulle vilja påstå att Norrgårdsskolan och Arabyskolan fungerar. Men det är ju så att vi tror på relativt stora högstadieskolor, därför att det är, några av våra lärare kanske vill utveckla detta även om Claes inte jobbar med högstadiet. Därför att på ett högstadie så ska det erbjuda en mängd olika ämnen och du ska ha en mängd olika kombinationer. Och lyckligtvis så ställer även regeringen högre krav på lärarnas ämneskompetens framöver. Då behöver du lite volym för att organisera det på ett bra sätt. Sen är det naturligtvis alltid skolans ytterst mitt ansvar att se till att skolorna fungerar. Men att bygga ett nytt högstadie på Hovshaga tycker jag inte är rätt lösning. Ja, angående utbyggnaden av Hagavik då, har det gjorts några bullermätningar och sånt? Det är ju ganska viktigt. För att säga jävligt viktigt. Ja, självfallet görs det bullermätningar och inga detaljplaner, inga hus kommer att bygga om man inte uppfyller de bullervärden som finns. Och vad är värdena? Ja, det beror på. Man har olika mätvärden för olika typer av närhet till olika verksamhet. Och man har alltså värden man mäter på natten och på dagen. Ska du ta den, Annika? Vem kan ta frågan, bullerfrågan? Ja, det man normalt sett planerar utifrån det är alltså värden som riksdagen har ställt sig bakom. Och ofta så är det så att man beräknar det för att det är tillförlitligare än mätningar. Och då pratar man om 55 ekvivalent per dygn, det vill säga medelvärde på 55. I jämförelse kan nämnas att normal samtalston, vi ligger och dippar lite mellan 50 och 60 decibel. Och det är ungefär där vi som det är då i medel under hela dygnet ska vara. Ja, då är det ju, jag menar, då har ju kylkompressorerna i lastbilarna på skänkes på sommaren, hela sommarlovet, hösten, våren. De går igång. Ja, mitt i natten, morgon, dagar, allt, hela tiden. Så det ser jag som ett stort problem, så ni inte börjar bygga utan det är fixat. Jag tänkte säga, gäller det industrier eller verksamheter och buller från sådana saker? Jag kan rekommendera er då att ta kontakt med miljökontoret, så får vi i så fall starta en utredning eller be dem som har verksamheten att tala om vad det är för värden. Men vad det gäller kylkompressorer och sånt, där mäter man. Och där är det lägre värden som gäller än vad det är för trafiken. Ja, men alltså det dånar riktigt ordentligt. Så jag tycker ni ska verkligen ta tag i det här innan ni börjar göra något. Alltså, detta ligger ju i hela planeringsarbetet. Ja, det ligger i hela planeringsarbetet och speciellt gäller det för nybyggnation. Mm. Att nybyggnation. Samtidigt är det också viktigt att vi också just när vi planerar för nybyggnation, att vi försöker upprätthålla de gränsvärden som faktiskt finns. Sen finns det självfallet så att det finns olika delar av stan där olika intressen står mot varandra. Men vi kan ju heller inte föra politik som gör att våra företag lämnar stan. Utan det måste alltid finnas en balans mellan boende och företag och företagens behov. Men finns det en norm så ska väl den följas? Självfallet. Då får man en del av protokoll och sånt när det är mätt och klart. Vi följer den lagstiftning som finns, samtidigt som vi ändå försöker göra det möjligt att bygga hus efter våra så att säga stadsgator. Ja, men det förstår jag med. Ja. Men normerna till förföljas.
Normerna är till för följande, ja. Bara fråga en sak angående det här med Växjö och den Europas grönaste stad. Av vilken anledning slutar man inte med att salta in i den här stan? Har ni tänkt på det? Framförallt i vinter. Det är ju bedrövligt att se allt detta salt som vräks ut i innerstan. Och vart tar det vägen någonstans? Det rinner ner i Växjösjön. Det rinner ner i Helgasjön. Och det rinner ner i våra andra sjöar runt omkring. En del är renade. Alla här vet vad ett vägsalt, vad det gör för naturen. Det behöver man inte vara någon biolog eller någonting för att förstå vad detta gör. Och då har jag ställt mig frågan, Växjös grönaste stad, och så vräker man ut vägsalt inne i. Jag kan förstå ringled, norrled, söderled, det kan jag förstå. Men inte inne i centrala stan, kan jag inte förstå. Nej, men där tror jag också att du har lite fel. För vi vräker inte ut salt i centrala innerstaden, utan vi salta möjligtvis, som du säger, på ringlederna och på de stora genomfartslederna. I övrigt är det Trafikverket som står för nedsaltningen och vi för sandningen. Utan det har skett en dramatisk minskning från kommunens sida när det gäller saltningen. Ja, men om då Trafikverket står för en del av saltningen, varför har ni ingen dialog med Trafikverket att minska det då? Ska vi rena Växjösjön en gång till för ett antal miljoner kronor? Du förutsätter att vi inte har en dialog med Trafikverket. Ja, det låter nästan som så på dig. Ja, nej, absolut. Jag har inte kommenterat det överhuvudtaget. Men, nej, men vi har en dialog med Trafikverket och vi har väl lyft den frågan tidigare. Och jag lovar att nästa gång jag träffar dem så ska jag lyfta den också. Ja, för det har tittat. För jag håller med det helt och hållet. Ja, det är bra. Alltså, vi är totalt ense. Det är därför vi har backat på saltningen in i stan. Ja, men det är bra. Så du är helt rätt. För du ser ju hur de har i Vetlanda, Nässjö, Eksjö. De klarar sig. De klarar sig jättebra. Absolut. Men varför ska Växjöborna behöva åka omkring på lite saltade vägar? Det är övrigt. Men i samband med att vi lägger ut mejladressen till förpackningsindustrin så kan vi lägga ut Trafikverket också. Utmärkt. Vi ska göra vårt yttersta för att minimera det här ytterligare. Självfallet. Ja, fler frågor. Varsågod. Ja, tack så mycket. Först vill jag hänga på det här med miljöstationen. Jag tycker det är otroligt konstigt att Europas grönaste stad inte tar ansvar för miljöstationen utan man skyller på någon annan. Sen Östra Lugnet som har växt så mycket så krävs det ju minst en miljöstation till för att kunna ta hand om avfallet, det tror jag. Informationsfråga bara, de här sjukhemsbarackerna som vi har nere längs med Dalsvägen, vad händer med dem framöver? Kommer de stå kvar eller kommer det byggas något annat? Ja, först när det gäller miljöstationerna, alltså det går ju inte för kommunens skattebetalare att ta över statliga kostnader från förpackningsindustrin. Vi gör redan insatser då genom kommunal uppstädning när det behövs och där förpackningsindustrin inte tar sitt ansvar. Utan vi måste ju ändå redovisa sakförhållandet. Och vi har faktiskt övervägt från politisk nivå här att göra ett framställning om att ta över hela ansvaret för de här miljöstationerna. För att de sköts inte tillräckligt bra. Va? Sen när det gäller barackerna, vem vill svara på det? Ja, ärligt talat så kan jag knappt svara på den frågan för... Man kan ju alltid säga att det är främst omsorg kring funktionsnedsatta jag jobbar med. Men vi har ju också äldreomsorgen i vår förvaltning. Och Tellusvägen är ju föremål för ny upphandling. Och där ska den nya entreprenören tillträda den 1 oktober. Och en upphandling har ju ändå ett visst antal år som den ska bestå. Så att det är väl ingenting aktuellt de närmaste åren i alla fall. Okej, och ditt förslag där Bo om att ta över miljöstationerna tycker jag du ska sätta i verket ganska så omgående. Då till den kärnfrågan som jag känner att jag är här för. Det är för våra ungdomar i det här området. Vi har nu idag, och det visste man ju när man planerade området, 700 bostäder i dagsläget, ungefär 400-500 barn under 10 år. Och om jag kunde förstå den rätt så är du skjuter det till här med ett par hundra barn till. Och idag, om vi tar den säsongen som närmar sig här,
plana gräsytor på det här området för att bedriva viss typ av aktiviteter saknas fullständigt. Idag ser vi våra barn leker på asfalten och på gatorna, och det är den enda platsen för dem att vara. Man kan ju säga att de ska vara i skogen och naturen finns, men i närområdet så finns det inte en plan gräsyta. Det finns gräsytor, men det är kullar på de ytorna. Så att när man bygger ett område så vore det intressant att höra. Bygg bostäder, mina vänner, men tänk på. Och då är min fråga, vi kommer snart till vinteraktiviteter och fritidsaktiviteter på vinterhalvåret. Men vi kan väl börja med det ena, så tar vi det andra sen. Yes, ytor för idrott efterlyses. Ja, för idrott eller aktiviteter generellt sett som man kan spela brännboll på eller man kan springa runt på plana ytor, just grönområdet. Vi kan ju ta den här planen som vi har här som är väldigt fin och men också väldigt populär. Vi kan ta konstgräsplanen här där vi ser, nu vet jag inte hur mycket det kommer vara det här året, men redan förra året så var det fotbollslag som tog sig hit och utnyttjade de ytorna från andra delar av stan. Och det är klart att det är ett jätteroligt område för dem att spela five-a-side eller vad de nu gör. Så jag tror att hur vi ska bevara den ytan för våra ungdomar här i området, det vet jag inte. Men utöver det så måste det till ytor att föra aktiviteter på. Och det ska inte ske på våra gator i stor omfattning som det är idag. Och kommer bli ännu mer om det ser ut som det gör. Vi har ett antal ytor som vi diskuterar och det är bostäder, bostäder, bostäder och ingenting annat. Yes, vi tar med oss frågan fritidsytor. Samtidigt så kan man säga att det hjälper ju inte er här exakt, va? Men det har aldrig sammantaget ändå funnits så pass mycket grönytor för så här fotboll och spontanidrott som det ändå gör. Men självfallet så inser jag att det saknas här också. Sen tror jag faktiskt att man kan utnyttja delar av Evedalsområdet på ett bättre sätt än vad det faktiskt görs idag. Också för så här idrottsändamål. Och det finns ett gammalt uppdrag att ta fram en plan för själva Evedalsområdet, hur det kan utnyttjas på ett bättre sätt. Och där ser ju alla som åker förbi att där finns grönytor som skulle kunna utnyttjas bättre, bland annat för idrott på just det området. Någon annan som vill säga någonting om detta? Ulf, ordförande för fritidsnämnden. Ja, det är ju ingen hemlighet att det saknas idrottsytor både i det här området men i ganska många andra områden i den här kommunen. Så att vi har ju en utredning som är på väg fram med en översyn på vilka ställen det saknas ytor. Och detta är ju ett av dem, och det är vi medvetna om. Men det är ju ingenting som jag som tillträder här nu 1 januari har kunnat ändra på så här kort tid. Så att, ja, det är, lite gräs kanske jag hade hunnit få ut, men det har ju varit lite snö också. Så att, nej, men det är ju helt riktigt det som du säger, Bosse, med Evedalsområdet. Där finns ju bland annat en grusplan idag som vi förmodligen kommer att få göra någonting åt framöver för att kunna användas på ett bättre sätt, till exempel. Men det är ingenting att sticka under stolen med att vi på kommunen allesammans har missat i planeringen av det här området att ta fram den typen av ytor. Det tycker jag att det ska vi vara så ärliga att säga. Tycker jag är jättebra att ni tar den kritiken och går till handling rätt så omgående och tittar över detta. Går vi sen då på vårt kära vinterhalvår som vi nu hade 5 månader av den här vintern. Som boende här på området så är det ju jätteskönt när det är sommar och vår och varmt. Man träffar sina nära grannar och sina bekanta och de som bor här i området, även föräldrar på den här skolan. Men på vintern så är det stendött med den kommunikationen och sämjan på området på grund av att det saknas någonstans att vara. Och jag kan fortfarande inte begripa att man planerar ett område så här stort och inte tänker på de här sakerna. Där måste det tas till handling. Vi har den här hallen som jag har varit med och drivit och diskuterat. Och debatten har ju pågått mycket om att man måste ändra den för en skolans räkning. Men det var ju som du sa, Patrik, innan. Säkert skulle man kunna ta den diskussionen och skolan kunde komma ur det. Men för helheten, för området, så duger den här hallen till för barnen upp till en 8, 9, 10 år. Men som vi ser här så är det ju dramatiskt. Det kommer ju bli barn här som är både 11, 12, 13 och 14 i området. Och
Spontanidrotten får man inte igång om man inte har närhet till den stället man ska vara aktiv. Det finns föreningar idag som har byggt idrottsanläggningar nere i stan och dratt all sin ungdomsverksamhet dit, och det tror jag är helt felaktigt. När de barnen är små så måste man vara i deras närområden för att kunna fånga upp dem, och jobbar vi inte ut efter det, även ifall vi bygger fina arenor i stan, så tror jag vi kommer tappa aktiva ungdomar i stan här i Växjö och i de här områdena. Så att det måste till mer planering, och det är brådis tycker jag för det här området. Och det är beklagligt att man inte tänker på detta och gjorde det för 3-4 år sedan. Vi tar med oss frågan. Samtidigt har vi en hel del idrottsutrymme i Sandsbro. Jag är medveten om att det är ett visst avstånd dit, och det har också tillkommit fotbollsutrymme på Norra Max-området. Men i det här området här, ja, det saknas. Vi pratade innan om att man inte skulle köra barn till förskolor och dagis, men det är ju samma fråga här. Vi kan ju inte köra runt överallt. Tack. Ja, det är möjligt jag har hört det innan, eller jag har fått något svar innan, det vet jag inte, men jag börjar bli glömsk, så jag frågar igen. Finns det någon avvecklingsplan för asfaltupplaget och den här sten- och bergskrossen? Det är buller från sten- och bergskrossen, och det är miljö farligt, eller ja, farligt vet jag inte, men i alla fall gammal asfalt som mals och härjas och levs med. De små bäckarna som ringer ut i Helgasjön, så kan man stå och se att det är en väldigt elegant film på de små bäckarna, och jag vill påstå att det troligen kommer från asfaltupplaget. Tillika drar det med sig, som jag märker, väldigt mycket tung trafik runt omkring och in fritidsvägen och lite av varje här. Men ska de få vara kvar för evigt, eller hur är det? Vem vill ta den frågan? Jag kan bara säga kort. Det har ju bland annat med det som togs upp tidigare med buller också att göra. Att för att kunna planera, för att kunna planera Dalbostrand, så krävs ju i första hand att stenkrossen försvinner tills det ska genomföras. Så det är de uppgifter jag har fått från tekniska. Asfaltupplaget, är det, ska det vara kvar? Jag tror jag kan svara lite på den frågan. Alltså det, självklart kan ju inte det asfaltupplaget vara kvar när det byggs ut i den takten som redovisat här. Så att det är bara en tidsfråga när det kan avvecklas. Och jag tror det är så att man redan startat liksom. För det handlar om att krossa ner gammal asfalt för att bli av med den och kunna avveckla det hela. Alltså sådana här anläggningar kan inte ligga så centralt i fortsättningen, utan det måste flyttas någon annanstans. Men exakt tidsmässigt vågar inte jag svara på det, men helt klart är det att den ska bort. Det tackar vi särskilt för. Ja, jag har en fråga då. Bosse nämnde att vi har gräsytor på Norra Marksområdet, och i anslutning till det så kan jag nämna att jag lämnade in ett medborgarförslag tidigt i höstas angående cykelöverfart vid Norra Marksrondellen. Kontentan av det blev att det skulle tillsättas en utredning över alla industriområden, cykeltillgängligheten i alla industriområden. Jag undrar hur det har gått med den utredningen. Vem vill svara på det? Anna? Jag känner inte till detta. Jag har inte varit med så där jättelänge, och det är ingen annan heller som kan just svara om just den utredningen. Men jag kan säga att vi hade uppe den här frågan idag när vi hade en gemensam beredning mellan fritidsnämnd och teknisk nämnd och diskuterade just belysningen på våra cykelvägar, och då särskilt de vägarna som leder till våra idrottsarenor eller till våra fotbollsplaner, och särskilt då den, pratade vi om just då de tre planerna vid Norra Mark. Och vi sa det att vi måste för det första se till att cykelvägarna är väldigt bra, och sen att det finns belysning på dem så att våra ungdomar kan ta sig dit både på ett trafiksäkert och även ett tryggt sätt. Så vi sa att vi skulle vi har pratat om Arenastaden nämligen tidigare, och se över cykelvägarna dit så att de funkar och att det är säkra korsningar över de stora industrivägarna, de gamla industrivägarna. Och vi sa att vi ska nog bredda det här
uppdraget ännu mer och se över alla de här platserna där våra ungdomar tar sig då kvällstid och på eftermiddagarna så att de blir säkert. Så jag kan inte svara på den här utredningen som du pratar om den pågår eller inte, men jag kan försäkra dem att vi i alla fall tar tag i frågan nu mellan våra nämnder och ska titta på detta under de bara närmsta månaderna nu för att se vilka åtgärder som behövs göras. Det är ju ganska, alltså det handlar inte bara om ungdomarna utan det är ganska hemskt att man inte som barn och barnfamiljer och kan ta sig med cykel till ett handelsområde som ligger ett par kilometer från där man bor därför att man har så dålig överfart och får cykla en jättestor omväg liksom. Ja, nej, men du har helt rätt i det. Och i Europas grönaste stad ska vi absolut inte ha en sån situation. Och nu har vi ju lagt, vad lägger vi, hur mycket vi är? Vi kommer lägga på cykelvägar framöver. Är det... Ja. För under en treårsperiod så är det 16 miljoner i år på cykelvägar och detta kommer sedan fortsätta också i tre år framåt. Så jag menar, det finns ju alla anledningar att se över vad det behövs. Och det görs hela tiden och vi har massor med duktiga tjänstemän som är på oss och pratar just cykelvägar och får igång cyklandet. Ja, Hagavik och vatten- och avloppsfrågan har ju varit aktuell sedan 90-talet såg vi. Och när du Bo höll ditt första informationsmöte i augusti 2007 så sa du detta är en prioriterad fråga som måste lösas snabbt för annars får vi ett föreläggande från Länsstyrelsen att lösa detta. Här i Europas grönaste stad så är det mycket dåliga avlopp, alltså det rinner ut mycket. Nu har det snart gått 4 år och man har startat upp lite grann så att säga på Dalbostrand, men det går långsamt där också. Så jag ringde Länsstyrelsen och hörde vad de pratade med några tjänstemän och de sa att det var intressant. Det börjar bli lite länge nu, men skriv och få ett klart besked från politikerna när, vilken månad och vilket år som detta ska vara klart, att detta ska vara löst. Så ska vi förhålla oss till detta och se om det är aktuellt med något föreläggande eller ej. Ja, alltså, hade jag bestämt helt själv, vilket inte alla skulle uppskatta, då hade det varit gjort för länge sedan. Men nu har vi en demokratisk process. Vi ska göra programplaner, vi ska ta detaljplaner. Alla ni som är medborgare ska ha rätt att överklaga allting, inte en gång utan 2 gånger, 3 gånger, 4 gånger. Och det gör att det tar en jäkla tid. Alltså planeringsmässigt, det tar en jäkla tid att utveckla nya stadsdelar. Och hade vi inte så att säga haft alla de här överklagandetiderna, planförfarande utställningar så hade vi kunnat lösa det här för länge sedan. Men vi måste iaktta de spelregler som faktiskt finns. Och därför kan heller inte Länsstyrelsen göra några åläggande gentemot kommunen så länge de vet att vi jobbar högtryck för att lösa avloppsfrågorna. Och det är det som är huvudskälet till det här, till att alltihopa det här startades egentligen som jag tror du vet ganska väl. Att jobba för högtryck känns det inte som, så att säga. Det känns som att det går oerhört långsamt. Etapp 1 är ju redan igång och nu är det etapp 2 som är på gång och tydligen så ska det eventuellt upp i kommunstyrelsen nu under våren. Och kan du lova att ni sätter fart på etapp 2 i alla fall under våren här nu så att det startar med en detaljplanutredning? Ja, alltså det är hur enkelt som helst att fatta besluten. Sen så vet vi inte alltid hur fort besluten kan verkställas på grund av olika saker. Och vi vet ju alla att det finns ganska så olika uppfattningar om utbyggnadshastigheten i hela Dalbo-Hagaviksområdet. Och det är lite grann, och det är det som är politikens dilemma, att vi har alltid ganska så motstående intressen. Men vi ska fatta de besluten vi ska göra självfallet så snabbt som möjligt. Men sen gäller det att få dem effektuerade också. Och då måste ju ta hänsyn till den ganska snoriga och jobbiga lagstiftning som vi ändå har. Men som ändå är en garanti för att det ska fungera på ett rättssäkert sätt. Va? Är det en resursfråga så att ni väljer att lägga resurserna på andra delar utav kommunen där det byggs ut? Eftersom det är så många fastighetsägare som är inblandade på detta område så blir det tar längre tid. Så att säga, det borde vara en prioriterat område just här, just eftersom vi har de här problemen med avloppen.
Ja, det är en prioriterad fråga. Samtidigt kan man säga att vi har ett planarbete som är ganska omfattande. Alltså vi jobbar inte med en plan, utan det är 50-60 planer som det jobbas med parallellt. Och sen är det klart så att ju mer länsstyrelsen är på kommunen om detta, desto högre handlar det upp också på prioriteringslistan. Så ibland skulle man nästan önska att länsstyrelsen någon gång hörde av sig och sa att nu måste ni skynda på här. Men sen vet vi också att ärenden kan bli liggande på länsstyrelsen en viss tid, va? Någon annan som vill säga någonting om detta? Okej. Okay. Tack så hemskt mycket för frågan. Jaha, då kör jag nu då. Mm. Kollektivtrafik. Jag bor på Planetvägen här intill, i lägenhet. Linje 7. Jag kan inte åka hem ifrån stan senare än strax före 9 på kvällen. Jag kan åka med linje 1. Kommer jag mellan 2 och 3 kilometer hemifrån. Jag skulle önska lite senare turer på kvällarna i Europas grönaste stad. Jag jobbar i andra änden av stan. Jag måste ta bilen när jag ska hem. Ja, Patrik. Ja, vi har börjat. Vi började med den här vintern som var nu att bygga ut mer med kvälls- och helgtrafik. Men vi är långt ifrån färdiga. Jag vet att en sak är just det. Det är väl vid 9-tiden någonstans sista bussen går ut här. Och det är lite för dåligt. Samtidigt gjorde vi en avvägning här. Där vi prioriterade några andra linjer vid den senaste tidtabellen. Men kanske i kommande vintertidtabell. Vi har inte gjort prioriteringar, men vi har ett antal kvällsturer vi kan lägga till där. Ja, och sen är det upp till den kommunala plånboken även här. Därför att länstrafiken är jätteduktiga på att göra saker och ting, men de vill gärna ha betalt. Jo, men jag känner bara att jag vill inte köra bil om jag kan åka. Jag förstår det. Jag förstår det. Och det är det som är vitsen också med en förtätning av själva stan och en ökad befolkning, att det är ju bättre underlag för också kollektivtrafiken, att den ska bli mindre kostsam ju så att säga tätare staden blir på sitt sätt, va? Ja, ordet är fritt. Vi kan även beröra och ta upp sådant som vi kanske inte pratat om som gäller andra delar av staden här, utan ordet är fritt. Ta upp vilken fråga som helst så ska vi försöka svara. Vi har en dam här framme. Jag funderar på lekparkerna som är byggda från kommunens sätt här. Och jag undrar lite varför det är stentrappor i de båda nybyggda här. Det känns inte så säkert för barnen. Stentrappor? Ja. Ha, då, vem ska vi nu skylla på? Ska vi skylla på EU eller tekniska nämnden? Eller? Stentrappor, Mikael. När vi har så mycket träd och skog. Ja, du... Jag kan bara svara på det jag kallar rymdlekplatsen, alltså den stora lekplatsen. Tanken med den var ju att man skulle kunna sitta där och ha samling och så vidare. Jag vet att de här synpunkterna har uppkommit och jag vet att parkförvaltningen funderar på att göra någonting åt detta. Jag kan inte svara på exakt vad de har tänkt göra, men någonting är på gång. Det finns en lekplats som ligger närmare dagiset här. Emellan, där är också en stentrappa. Den är verkligen som en trappa som man ska använda. Och i vintras så var det ju belagt med snö och i kanterna så stack upp stenkanter som var totalt livsfarligt. Och sen så undrar jag lite också över rymdlekparken. Det är liksom kullar precis ut mot vägen och inget staket. Är det någonting ni funderar på att bygga? Om vi tar trappan först då på den lilla lekplatsen så är det ju höjdskillnaderna som gör att vi har en trappa. Och sen finns det ju en grusstig runt om man inte kan ta trappan. Att utforma det helt utan trappa vet jag inte riktigt hur vi skulle göra i det läget. Nej, fast det kanske går med trä. Jag vet inte. Det är farligt när barnen trillar där och slår mot... mot sten. Det känns lite vanskligt. Ja, bygger vi det med trä så blir det halt.
Men det blir... Ja, för det är kullar som man åker ner. Ja, det är åkt dit. Ja, ni får gärna komma in till mig så kan vi diskutera det vidare. För det är väl inte helt enkelt kanske att lösa det. Nu har jag glömt vad det var mer för frågan. Nej, jag efterfrågade ett staket kanske vid lekparken, för det är kullar ner liksom, och där springer barnen, och sen är det väldigt, väldigt nära vägen och de kör ganska snabbt där. Ja, jag har inte hört det i frågeställningen. Jag trodde kanske att pulkaåkarna valde att åka ner i det låga partiet istället, men har vi pulkaåkning även från kullen ut mot vägen? Nej, det var inte det. Inte pulkaåkning jag tänkte på främst, men jag ser att barnen springer upp och ner för kullarna, och då blir det gärna liksom att de fortsätter, de springer upp för kullen och sen ner för kullen, och sen är det vägen väldigt, väldigt nära där. Ja. Ja, jag tar till mig synpunkten, så får jag ta upp det med parkförvaltningen. Så det är väldigt... Okej, tack så mycket för frågan. Ordet är fritt kring det mesta. Ja, varsågod. Ja, jag har en fråga till dig, Patrik. Du nämnde vårt utrum här ute som är rikskänt. Att du har lämnat en uppgift till VÖFAB att kolla på vad det skulle kosta innan ni skulle fatta beslut. Hur ser tidshorisonten ut på det, och hur kan vi föräldrar följa det arbetet och se resultatet av det arbetet? Ja, alltså det är inte så. VÖFAB ansvarar för en del andra byggprojekt också. Och är lite involverad i och ibland och räkna på två gymnasieskolor också, göra vissa beräkningsgrunder där. Jag förstår att de kanske har prioriterat det framför det här. Men jag har kontakt med Fredrik, och han kommer få ett mejl av mig när jag har uppgifter om vad det skulle kunna kosta. Annars kan jag skicka det till Claes också för den delen. Jag tycker att det, oavsett vad jag kommer fram till för ställningstaganden, så blir det jättekonstigt när man bara säger att någonting ska göras utan att veta vad det kostar. Men jag lovar att när jag får uppgifterna från VÖFAB så kommer jag höra av mig dels till de föräldrar som jag tidigare haft kontakt med, men också till Claes. Och sen har jag en fråga till vad det gäller snöröjningen. Och det gäller våra cykelvägar i det här området. Det var två vintrar i rad här nu som inte cykelvägarna har plogats eller snöröjts, där våra barn ska gå på ett säkert sätt till skolan. Utan de blir hänvisade ut i vägen, och en trafiksituation med stressade föräldrar till skolan. Det är inte alls någon trygghet att gå med barnen hit. Menar du att det inte har snöröjts överhuvudtaget på cykelvägen i det här området på två vintrar? Korta sträckor i området. Jag kan säga att procentuellt så rör det sig om 75% som inte blivit snöröjt i området. Okej. Vi har inte hört de här synpunkterna tidigare, men att det har varit så på det viset. Vi hade ju 20 snöfall ungefär den här vintern, och var betydligt besvärligare än vad föregående vinter var. Man försökte i den grad man hade resurser vad gäller maskiner att snöröja så mycket som möjligt i så stor utsträckning som möjligt. Har ju vissa prioriteringsordningar där det handlar om att man snöröjer cykelvägar och busslinjer och busshållplatser först, och sedan genomfartslinjer och så vidare. Va? Så det oroar mig jättemycket om det som du säger stämmer, att det är 75% som inte har snöröjts överhuvudtaget under hela vintern. Så då får jag ta med mig det. Vi har haft uppe diskussionen i nämnden och diskuterat snöröjningen och haft diskussion om prioritetsordning och så vidare. Och så här långt har vi varit väldigt nöjda ändå, att med de medel som ändå snöröjningen har, och då menar jag med alla möjliga entreprenörer som man har tagit in och alla maskiner i hela området, så har man gjort ett väldigt gott arbete, och jämfört med andra städer så står vi oss mycket väl. Vi har problem just med de små maskinerna som går på cykelvägarna, och det är någonting man får se över i framtiden om det kanske krävs något ytterligare. Men om det är så att det har varit dåligt snöret här ute, så kan det ju vara så att man har haft brister med någon viss entreprenör, vad det är. Så jag ska ta med mig det och diskutera det med renhållningen och gatuavdelningen hos oss. Någon annan som
Det är viktigt också att säga att inte ens den snåla kommunstyrelsen har lagt några ekonomiska begränsningar när det gäller snöröjningen, utan det har fått kosta vad det så att säga behöver kosta, va? Utan det har inte getts några ekonomiska begränsningar, utan vi har tagit den kostnaden som uppstår när det är så snörika vintrar. Sen kan vi i parentes säga att det kostar en hel del pengar även de vintrar det inte kommer en enda snöflinga, därför vi har avtal med entreprenörer och liknande, va? Men det är klart det kostar mer när det snöar. Ytterligare, varsågod. Jo, jag skulle bara vilja ha förklarat det här begreppet markanvisning som användes när vi fick redovisat olika områden som ska bebyggas här. Vad innebär det, markanvisning? Tävling mellan företag att komma in med bra idéer. Normalt sett jobbar vi på det sättet med lite olika principer. Ni får hjälpa mig här nu, men företag som kommer först med en idé om att utveckla ett område, det brukar vi satsa på. Sen finns det områden som vi också vill ha in synpunkter och skisser och förslag från flera företag, så vi får de absolut bästa utvecklingsbetingelserna för ett speciellt område. Och till slut då så sker det ställningstagande, oftast på delegation, i form av en markanvisning till ett företag som får utföra en viss form av byggnation enligt den planlagstiftning som finns. Det är ungefär så det fungerar. Ibland säljer vi också mark via anbud, ibland via prislista. Och nu är den nya modellen att vi område för område kommer att göra marknadsmässiga värderingar för att få en så rättvisande prisbild som möjligt. Och sen är en annan också ambition från kommunens sida, det är att vi ska så att säga inte tjäna några pengar eller förlora några pengar på exploateringsverksamheten, utan den ska över tiden gå ihop sig. Så att skattebetalarna ska varken så att säga tjäna pengar eller förlora pengar på de exploateringar vi har i kommunen. Men självfallet är det så att vissa områden går med lite vinst och andra områden går med lite förlust. Tack. Ja, tack för att jag fick komma fram. Jag skulle halka in på en helt annan fråga, och det är nämligen biologiskt avfall. Det är ju halt också som snön är och halkan. Men finns det någon entreprenör som har tagit sig an att lösa det här tekniskt? Samla in biologiskt avfall i hushållen, distribuera det till rätt ställe och till hälsosamma principer, och som också passar in i vår gröna stad. Ja, det är en privat entreprenör som har fått uppdraget och det är upphandlat och klart. Vem vill utveckla det ytterligare? Rangsells börjar med att hämta in soporna till hösten, och inhämtning av matavfallet, som det då handlar om, inte biologiskt avfall, men utan det är hushållsavfallet, den delen av hushållsavfallet då som är biologiskt hushållsavfall, börjar inhämtningen 2012, hösten, februari, nej hösten tar det. Ja, låt det vara osäkert, det är mycket datum igång. Men de kommer i alla fall samla in detta lite senare efter att entreprenaden har börjat. Då kommer man få ett kärl till sitt hushåll, där man då kan lämna den delen av hushållsavfallet som är biologiskt hushållsavfall. Och det kommer då samlas in och köras till en rötanläggning, där vi då kommer röta detta och göra biogas av det. Ja, då tänkte jag fråga, spinna vidare på det här med om spontanidrott. Jag håller fullständigt med diskussionen här innan. Men och det är till och med så att man har missat planeringen när man tittade på det här med grönområden. Men jag tänkte egentligen bara skicka med en liten synpunkt där, att det finns ju faktiskt de områden som då inte har bebyggts, men där det låg förslag på att bygga olika hus. Men kanske det då är läge att tänka sig för att ta bort någon tomt och göra grönområden istället. Ja, eller använda de grönområden som ska vara kvar som grönområden till idrottsplatser. Det är också ett alternativ. Vi tar med sina synpunkter. Tack. Ja, det går avhandla det mesta här. Vi behöver inte bara begränsa oss till det här geografiska området, utan frågan är fri kring det som händer i vår kommun.
Ja, varsågod. Det har varit så lite halvnegativa grejer. Jag skulle bara vilja säga att jag är så himla glad för den nya cykelvägen som ska bli färdig med lyse. Tack, jag hoppas både du och jag Anna kommer använda den. Fler frågor på det som händer i vår stad och, i vår kommun? Ja. Vi bestämmer oss. Vad menade du, Bo, när du sa att vi skulle använda de befintliga grönområdena till gräsytor? Alltså... Nej, det jag säger är att lika väl som att vi kan fundera på hur vi använder de grönområden som vi redan har utmärkta som grönområden, så kan vi fundera på vilken utsträckning de kan användas för så att säga idrottsändamål också. Det var det jag menade. Ja, därför att när man har köpt tomter här så har du angett vad grönområdena ska användas till, och då kanske inte de kringboende blir så glada om man ändrar det ändamålet. Om det står att det ska vara naturmark och sen bygger man en fotbollsplan istället. Nej, men å andra sidan, då får man bestämma sig. Vill man ha fotbollsplanen i sin närhet eller vill man ha så att säga naturmark med träd? Och det är en diskussion som vi måste, tror jag, föra med som är boende i olika områden ständigt. Ja, men just det, om det nu finns lediga områden så kanske... Kan det vara lämpligt kanske? Alltså nya områden, tomten. Fler frågor, kommentarer, synpunkter? Vi har en dam här framme. Jag är en stor cykelvän. Så jag skulle bara höra, gamla smalspåret förbi Sandsbro mot Rottnehållet till. Kommer den att rustas upp? Du kan det här, Doris. De sa nyss att det var fram till Ekesås. Ja. Med ny bro över kanalen. Ulf, hur blir det nu? Frågan var om du går och cyklar till Rottne. Ja, just det. Ja. Det kommer ju att vara i grus och den kommer ju att ses över varje år så att den är cykelbar, och sly och annat kommer också att röjas. Men det blir inte asfalt. Det är bra. Och det finns ett gammalt beslut i kommunfullmäktige på den tiden vi bestämde oss för att plocka bort smalspåret, att man ska så här, bevara spåret av spåret. Och det är bland annat därför den här cykelmöjligheten ska kunna finnas. Någon ytterligare, eller sitter alla vill gå hem till Aktuellt? Här är jag. Varsågod. Hur blir det då med smalspåret när ni, vid den nya byggnationen? Förlåt? Smalspåret, hur kommer det bli med den nya byggnationen över Hagavik och Evedal och Dalbostrand? Kommer den att vara kvar i samma? Ja, alltså, i huvudsak så är tanken att man ska så att säga, kunna se var smalspåret har gått någonstans. Sen så är det så att ibland kommer man väldigt nära själva småspårsbyggnationen. Någon av planförfattarna, hur har du tänkt på något speciellt sätt? Jag hörde inte vad du sa först här. Jo, småspåret genom Dalbo och Hagavik. Ja. Gamla småspårsområdet. Ja. Mellan Sandsbro, Dova och bort hela vägen. Tanken är att det kommer ligga kvar som grusat småspår, eller hur? Så tanken är ju att det ska ju bevaras i princip som det är. Hur blir det och då? Även belysning, så att det upprustas på så sätt att det blir... Hur blir det då med grönområdet i anknytning till vägen? Ja, du menar om det planläggs en viss remsa? Ja, så att inte man bygger ända in på, utan man lämnar lite öppna fält. Ja, vi har ju inte gått in, om man säger, när det gäller i, om du ser hur det ser ut i Dalbostrand nu ungefär, där ligger ju alltså tomter in till vägen, ja. Ja. Mm. Men sedan hur det kommer se ut framöver, vi har inte detaljstyrat det på det sättet, så det kan jag inte svara riktigt exakt hur nära bebyggelse kommer. Men jag misstänker att bebyggelsen blir ganska nära. Jag hoppas ni tänker om där, så ger folket lite luft för det. Tänk på den gröna staden. Vi tänker på den gröna staden, och tar vi inte den marken i anspråk så måste vi ta någon annan mark i anspråk som ännu inte är bebyggd heller, va? Så hur vi än gör så tar vi alltid mark i anspråk.
Men då kanske den andra marken är bättre. Ja, fast det tycker inte de som bor där. Nej. Det är det som är kruxet lite grann. Ja. Hur blir det då sen med kollektivtrafiken, Hagaviksvägen och vidare? Kommer ni dra in bussar även där, eller? Ja, Patrik eller Ulf. Enkelt svar, det vet vi inte än. Jag har en planerare som sitter och tittar på de här sakerna och kommunen har också tittat på hela stadstrafiken. Men vi vet inte exakt hur vi ska lösa Hagaviken. Ja. Ja, tack för mig. Någon mer som vill ha mikrofonen? Nej, jag bara tänkte på det här med grönytor och så. Nu när ni ska bygga Hagavik också så hoppas man att ni tänker på det där då. För lek och dylikt. Eftersom ni har gjort en miss här nu innan, menar jag. Karin vill gärna säga någonting, varsågod. Jo, det är ju sagt att vi har gjort en miss när det gäller det här området och det ska vi inte fortsätta att göra, utan det måste ju vara standard i varje nytt bostadsområde att man lägger in en spontan idrottsplats. Och dessutom den här fjärde väggen på idrottshallen här, eller gymnastiksalen, den är ju viktig, och inte bara för skolan, om man nu tycker den är viktig, utan för att föreningslivet ska kunna komma in här och hyra den här byggnaden. Och då berikar vi det här området. Så att man får ju väga in det när man tittar på kostnaderna också. Självfallet ska man inte bygga en fjärde väg om det är extremt dyrt. Men det skulle ha väldigt stor betydelse för fritidslivet i ett vidare bemärkelse i det här området, tycker jag. Patrik? Är den igång? Ja. Jag tycker det är alltid roligt när Karin Högstedt deltar i den politiska debatten. Och eftersom alla ni kanske inte har deltagit i hela projekteringen av Östra Lugnets skola, så vill jag ju ändå säga till Karin Högstedt att ni hade ju möjlighet, och det var ju ni som började projektera en hall med tre väggar. Så liksom var lite försiktig när vi pratar med allmänheten. Men nu får du väl ändå ge oss möjligheten att svara på de frågor som allmänheten ställer här, va? Och det är väl jätteviktigt att Karin får säga sin uppfattning och Patrik kan få säga sin uppfattning, va? Vi sitter ju inte här för att vi tillhör samma parti allihop. Nej. Så jag tycker det är bra att ni kan ställa frågor och vi kan faktiskt kan redovisa lite olika uppfattningar. Fler frågor, synpunkter? Ja, det är en reflektion som jag fick för ett tag sedan vad det gäller idrottshallen också, som kom upp här igen, att, som jag vill förtälja det, att jag ringde till, först gick in på kommunens hemsida för jag ville boka en hall, för jag och några andra kompisar eller vänner ville ha lite aktivitet där uppe, och såg ganska snabbt på Växjös hemsida att den hallen var inte bokningsbar, och då ringde jag till kommunen som där står ett hänvisat telefonnummer. Ja, fick jag respons att ja, det var intressant, men nej, ni får tyvärr inte hyra den för den är inte tjänlig för fritidsverksamheten. Och då slår man mig ganska tanke, men den är tjänlig för barnen, men inte för mig som vuxen att vara på kvällen. Jag ska lösa det. Det gäller alltså hallen här ute. Okej. Finns det något uttalat förbud att använda hallen? Nej, det gör det inte. Förlåt? Då får vi lägga in det i bokningssystemet. Nej, men det är jättebra. Då har vi tackat, vi läser hemskt mycket synpunkten. Då får vi se till att vi lägger in det i bokningssystemet. Jättebra, tack. En teknisk fråga. Vid rymdlekplatsen finns någon form av dagvattenmagasin. Mycket fint utformat och stenar som barnen ska hoppa på. Men jag har inte lyckats se någon droppe vatten
komma i de rören mer än det vatten som kommer uppifrån himmelen. Kan någon förklara vad detta är? Är det också en tabbe liksom med fotbollsplanerna och andra saker vi har hört här? Det vet jag inte, men den enkla anledningen kan vara att det har faktiskt regnat för lite. Vi låg faktiskt ganska högt upp på solligan förra året. Ja, men jag har kört dit när det har varit skyfall, för jag tänkte jag skulle försöka se om det kom något vatten någon gång, men det har det inte gjort. Jag vill ha en förklaring vad detta är för någonting och vad syftet är med det. Det är ju inget magasin i det syftet, utan det är ju en katastrofmagasin. Förhoppningsvis så kanske det inträffar var tionde år att det behöver dränkas. Syftet är ju att dränka det området och ingen annan del av Östra Lugnet vid ett katastrofregn. Så ni kommer att se vatten där väldigt sällan. Man ska vara glad över att man inte har sett något vatten där. Fler frågor? Var det någon som hade något ytterligare? Jaha. Förlåt. Tack så mycket. Jo, jag har en enkel fråga. Varför skulle ni riva åsen i Sandsbro? Ja, för det är ju Europas grönaste stad. Men även Europas grönaste stad behöver någon som försörjer staden. Vi behöver företag som etableras, som ger jobb, som ger tillväxt. Och vi kan inte bevara allting exakt som det är, för då kan inte Växjö utvecklas. Och därför så har en majoritet av oss politiker ändå bestämt att vi vill utveckla det här industriområdet till att vara ett renodlat industriområde. Och det är det som är förklaringen. Sen kan jag förstå att det finns människor och du kanske tycker annorlunda. Men nästan vilket område vi än ger oss på, så finns det någon som säger att nej, så kan vi inte göra, nej, så kan vi inte göra. Men vi har ändå ett ansvar för att utveckla staden. Företag måste kunna etableras någonstans. Är det inte grusåsar så är det fornminnen, det är bofinkar, det är lövträd, det är sjöar. Alltså jag raljerar lite grann, men alltså det är nästan stött omöjligt att gå på vilket område som helst utan att det är någon protest och överklagande. Och självfallet måste alla människor ha rätt att kunna säga sin mening och säga att varför gör ni detta? Men ja, någonstans måste vi ändå ta områden i anspråk, och då tycker vi kanske att det är bättre att ge sig på ett område som redan är utvecklat som ett industrimåde än att kanske ge sig på ett helt område som ännu inte är exploaterat. Nej, bara jag tycker det blir platt och sådär liksom. Det, ja, jag vill ha en annan natur som är lite mer omväxlande. Tack, jag förstår din fråga, men det har inte varit ett alldeles lätt vägval, men nu har vi fattat det här beslutet. Ja, ni har redan börjat. Ja. Ja, börjar vi närma oss slutet. Då ska jag överlämna ordet till Martin, som inte bara är vice ordförande i skol- och barnomsorgsnämnden utan också ledamot av kommunstyrelsen och brukar nästan delta på alla de här informationsmötena. Martin, det är din uppgift att sluta kvällens möte, och du kan säga precis vad du vill, för ingen kommer att säga emot dig. Då ska jag göra det. Nej, det är, vi får väl visa, tacka för visat intresse naturligtvis, och Bo som tillhör majoriteten vill gärna att vi har politisk enighet om många saker, och det har vi ju. Men det visar sig också att vi inte alltid är överens, och det måste vi också få visa. Det är också så att Växjö växer oerhört mycket, och framförallt här ute. Växjö växer fort, men bussen ska gå långsamt. Men den ska gå när jag vill åka. Det är väl någonting som vi lärde oss också här idag. Europas grönaste stad, det stoltserar vi jättegärna med och är stolta över. Men vi får nog lov att få med er lite mer på tåget som bor i oss här i närheten. Därför att annars så stoppar ni snart ner det i halsen på oss. Och det handlar om allting utifrån sopstationer, näridrottsplatser, när bussen ska gå och hur det ser ut överhuvudtaget med asfaltsupplägg och annat. Ni har förstått det här att Europas grönaste stad ställer krav på oss, och det har vi också förstått, och vi har jättemycket internationella besök, men jag tror att det råder politisk enighet om det också, att vi måste bli bättre på att engagera er i detta, därför att vi är stolta för detta, men vi måste också få er med mer på taget.
Tack så hemskt mycket för att ni har stått ut med oss i 2,5 timme, och vi kommer säkert tillbaka när området har blivit ännu större. Tack!